Hej och välkomna till dag 2 av MUCF-dagarna 2022. Idag kommer vi få ta del av massa av spännande inslag om civilsamhället och om ungdomspolitiken. Och jag heter Oskar och det här är min kollega Louise och det är vi som kommer guida er igenom den här dagen idag. Och vi är på plats i Växjö och är även anställda på MUCF. Idag så ska vi prata om hur vi engagerar fler unga i politiken. Vi ska besöka Fryshuset i Stockholm, unga kommunutvecklare i Mörbylånga kommun. Vi lyssnar på vad forskningen säger om ungas politiska deltagande, men också om vad de politiska ungdomsförbunden gör på detta tema. Och det här är ju dag 2 av totalt 3. Så är det så att ni sitter och tittar idag och så inser ni, men herregud, jag har ju glömt att anmäla mig till morgondagens sändning. Då är det inte för sent att göra det. Ni går helt enkelt in på mucf.se och klickar in på MUCF-dagarna 2022. Och då finns det möjlighet att anmäla sig till den digitala sändningen. Och det går ju såklart också att titta på alla sändningar i efterhand på YouTube, på MUCFs YouTube-kanal. Det är också så att vi har en app som jag tänkte visa lite nu. Och den hittar ni där appar finns och den heter MUCF Möten. Och den ser ut så här. Vi har egentligen 3 olika delar som kan vara bra för er att hålla koll på. Dels är det ett aktivitetsflöde där vi kan se lite inlägg från till exempel idag från min kollega Karin som har visat upp lite hur det ser ut i studion i Stockholm. Vi har även möjlighet att, eller ni har möjlighet som tittare, att gå in och kommentera olika inslag, tankar och idéer. Och då gör ni det genom att klicka på den lilla pennan längst ner i bild här. Skriva ett inlägg och sen skicka in inlägget helt enkelt. Ni kan även gå in på och titta på dagens program. Ni kan egentligen se programmet för alla dagar här. Och det som dagens program är onsdag 30 november. Klicka in där så ser ni varje programpunkt, vad det handlar om, vilka som deltar. Och det finns även länkar i vissa av de här programpunkterna. Så där kan ni in och kika. Och till sist är det så att vi också kommer skicka ut lite frågor via appen. Frågorna kommer komma som pushnotiser. Men det går även att gå in och hitta frågorna via den del som heter dialog då. Och då är det 30 november som är aktuellt för dagens sändning. Och där kommer ni kunna klicka in på frågorna och svara på dem när vi skickar ut dem. Och de frågorna kommer ni få höra från oss innan vi skickar ut dem också. Så det kan ni tänka på då. Men in och kika appen och har ni inte laddat ner den, kom ihåg att göra det. Yes! Och faktum är att vi gör så att vi skickar ut första frågan redan nu och den lyder: var i landet befinner du dig och vilken typ av organisation representerar du? Och den frågan, den kommer nu. Ja, nu ska vi över till vår kollega Silla Ilhammar som finns i studion i Stockholm tillsammans med vår generaldirektör Lena Nyberg. Tack så jättemycket. Jag heter alltså Silla Ilhammar och jag jobbar som utvecklingsledare på myndigheten. Jag jobbar med ungdomsenkäten LUP och demokratifrågor. Och med mig här i studion har jag ju vår generaldirektör Lena Nyberg. Hej på er. Hej. Och den här förmiddagen ska ju handla helt och hållet om ungas politiska engagemang och vad det finns för möjligheter och hinder för unga att engagera sig i politiken. Varför ägnar vi en hel dag åt det här på MUCF, Lena? Ja, för det första så ser vi ju i våra studier att unga är väldigt samhällsengagerade. Det finns skillnader, det finns de som inte är det också, men en ganska stor grupp, en majoritet, är samhällsintresserade. Men det vi också ser är att de unga inte är medlemmar i de politiska partierna och kanske inte närmar sig de politiska partierna. Och det är ju väldigt oroande av flera skäl. Det ena är ju att ungas röster inte blir representerade i de beslutande församlingarna. Man har inte unga med i vare sig fullmäktige församling, regionfullmäktige eller i riksdagen i särskilt stor utsträckning. Och det är ett bekymmer i sig, för då är det en hel generation som inte är representerad. Men det som också är väldigt oroande, det är ju att det då heller inte finns de som skolas upp i politiken. Och det man kan vara orolig för är ju då, vilka blir nästa generations demokratibärare? Vilka är det som ska representera oss i de beslutande församlingarna i framtiden om man inte skolas in när man är ung i politiken? För det är ju de politiska partierna som de facto är grunden för vår demokrati.
Ja, och vad tror du att det beror på att unga är samhällsengagerade men inte så aktiva i politiken? Och vad kan vi som myndighet göra åt det? Jag tror att vi i samhället generellt sett kan göra väldigt mycket. Det vi har sett i våra studier det är ju att unga aldrig får frågan ens om man vill bli medlem i ett parti. Därför man möter inte företrädare. Och vi vet ju att det är ett stort bekymmer att ungdomsförbunden och partierna inte kommer in i skolans värld. Så det är ju någonting som vi har föreslagit, det är ju att skolorna ska släppa in de politiska partierna så att vi får en diskussion i skolan. Men det är ju också så att skolan i sig bär ett stort ansvar att prata demokratifrågor och prata om politik. Och jag tror också att de som bär det absolut största ansvaret i det här, det är de politiska partierna själva. De måste fundera över hur man kan få in fler unga i den politiska diskussionen och få in fler i de politiska partierna. Och det ska bli intressant. Vi kommer ju få besök av ungdomsförbundens ordföranden i eftermiddag och senare idag och höra vad de har att säga. Och de spelar ju en otroligt viktig roll i det här, att de kan vara ute och rekrytera sina kompisar och ute i samhället och få fler unga att engagera sig. Absolut. För vad händer? Vilka effekter tänker vi att det kan få på samhället om unga inte engagerar sig politiskt? Ja, dels är det ju så att unga har rätten att vara med och påverka här och nu. Deras röster och deras åsikter är viktiga här och nu, att man kan vara med och påverka som ung. Men återigen så är det också så att partierna är ju grunden för vår demokrati. Och har vi inte unga som är medlemmar idag så skolas de heller inte in att bli morgondagens demokratibärare. Så att det handlar både om att vara med och påverka här och nu som ung, men det handlar också om att kunna skolas in i system så att man kan vara de som tar det politiska ansvaret i framtiden. Vi vet ju att väldigt många av dem som är partipolitiska företrädare idag som partiledare, så de har varit unga aktivister och där skolas man in i att bära demokratins grunder. Jättebra, tack så mycket Lena. Och med de orden lämnar vi tillbaka till studion i Växjö igen. Ja, och under hela dagen så kommer vi visa på hur viktigt ungas politiska deltagande faktiskt är för att främja demokratin. Jag vill också påminna återigen, in i appen, svara på frågan vi skickade ut för en liten stund sen, så ska vi kika på svaren lite senare i sändningen. Vi fick ju höra från Lena och Silla hur viktig skolan är för att främja demokratin, och faktum är att vi faktiskt kommer se ett exempel på det redan nu. För MUCF har arbetat hårt för att genomföra skolvalet till riksdagen 2022. Och Rebecka Hinn på MUCF, hon är uppdragsansvarig för arbetet med skolvalet. Och jag träffade henne nyligen och då berättade hon om de viktigaste lärdomarna från valet. Nu har jag Rebecka Hinn med mig här i studion och Rebecka, vilka har varit de viktigaste lärdomarna från årets skolval? Ja, men jag tänker den viktigaste lärdomen att ta med sig är att 4 av 5 elever valde att rösta. Vilket visar att någonstans ger vi eleverna möjligheten att göra sin röst hörd, så tar de allra flesta den. Och det innebär att vi hade ungefär 1500 skolor som deltog, som nådde ut tillsammans till över 500 000 elever. Och av dem var det alltså 400 000 ungefär som valde att rösta. En annan fin lärdom är att vi har också med oss så gott som hela Sverige. 258 kommuner av våra 290 har alltså skolor som deltar i skolvalet, vilket var väldigt trevligt. Så som jag har förstått det så har det funnits en skillnad mellan vissa skolformer och även vissa skolor i hur, om man deltar i det här skolvalet eller inte. Hur har det sett ut i år för dessa? Ja, men vi har ju valt att följa upp just särskolor och skolor i socioekonomiskt utsatta områden. Även gymnasieprogram som har gymnasieskolor som har yrkesprogram. Och sen friskolor och kommunala skolor. Det är lite de vi har sett att där har det varierat lite beroende på vilken typ. Så särskolor ser vi tyvärr att vi har färre av. Det är bara 4 av 10
Och vi förstår inte riktigt varför faktiskt det har blivit så, men vi vill jättegärna förstå. Alltså att det är lägre? Ja, det har blivit lägre eller färre särskolor som har deltagit. Alltså det har sjunkit från en låg nivå till en lägre nivå. Mm, okay. Och så kan vi inte ha det, utan vi måste hitta var skon klämmer. Mm. Däremot när det gäller gymnasieskolor med yrkesprogram så ser vi omvänt att det har ökat. Det har gått från 60-67%, vilket är jätteroligt. Skolor i socioekonomiskt utsatta områden har redan tidigare varit bra på att anmäla sig, och vi ser det även i år. Andelen har till och med ökat något. Okay. Så 6 av 10 skolor där är med, vilket är toppen. Mm. Och tittar vi sen då på friskolor i jämförelse med kommunala skolor, så har det tidigare varit ett gap nästan på 20 procentenheter. Och nu har det minskat till hälften, 10 procentenheter. Men det har minskat för att vi har fått fler friskolor men något färre kommunala skolor. Okay. Så ser det ut. Men liksom hur... Skolan når ut till många elever och det finns många olika skolformer och sådär, men hur viktig, vilken roll och hur viktig är skolans roll för just demokratin? Ja, men en oerhört viktig roll. Skolorna når ju ut till alla våra unga på högstadiet och gymnasiet, så att det är en otroligt viktig sån här kunskapsutjämnande faktor också. Mm. Och det är en plats där elever kan lära sig både om, genom och för demokrati, som Skolverket brukar säga. Man lär sig vad demokrati och politik är för att man ska kunna vara delaktig. Just det. Och man lär sig det genom att man får vara demokratiskt aktiv och göra sin röst hörd och så vidare. För det, som jag förstått det, så har det varit en ganska liten andel ungdomar som till exempel är aktiva i ett parti. Mm. Ja, men det är det. Det, är det. Vi vet att 7 av 10 är ju samhällsengagerade, men bara 2 av 10 vill engagera sig partipolitiskt i ett parti. Mm. Och vi ser också i skolvalsresultatet att en hel del partier, de förlorar någonstans de ungas röster. Mm. Och jag tror att som partier borde också ha ett intresse av att titta på skolvalsresultatet och vara delaktiga i skolvalen och komma ut till skolorna och delta i debatter och dialoger. För att någonstans förstå, vad tycker de unga? Mm. De behöver vara på tåget redan nu. De har rätt till det, men också framöver. Och det handlar lite om partiers överlevnad, tror jag. Mm. En uppmaning till våra partier kanske? Absolut. Mm. För det finns ju de, som du sa, det finns de som är engagerade i samhället generellt, och det finns eller civilsamhället, och det finns de som är aktiva i partier, men det finns ju även de som inte har ett intresse av politik eller samhällsfrågor på det sättet. Vilken roll har skolan gentemot de ungdomarna? Ja, men en jätteviktig roll. För de unga som inte pratar om demokrati och politik vid middagsbordet eller är engagerade i civilsamhällets organisation, så är det ju ännu viktigare för dem. Mm. Då är skolan kanske den enda platsen där de får möjlighet att lära sig om demokrati och politik, och att kunna ha sunda samtal. Hur gör man om man har olika åsikter? Mm. Hur kan man någonstans ändå ha en dialog kring det? Mm. Det är jätteviktigt. Mm. Du nämnde i början att ni har haft kontakt med 1500 skolor och nått ut till 500 000 elever. Genom det här så måste det ha kommit en del goda exempel på arbetet som skolorna gör, eller? Ja, men jättemånga exempel. Det har ju varit något av det roligaste att någonstans ta del av det här väldigt konkreta praktiska arbetet ute på skolor. Mm. Det är en fantastiskt engagemang bland både lärare och skolpersonal. Har du några exempel som du... Ja, men det har jag, absolut. Jag har, ett exempel fick ni se på valvakan som vi sände där den 12 september. Det går också att se i efterhand. Mm. Men det är från Södervärnsskolan i Visby. De valde ju att använda sitt skolval och sin skola som en mötesplats för att ha just bjuda in alla riksdagspartiernas ungdomsförbund och ha dialoger. Mm. Och en annan skola, Kungsbacka gymnasium, de valde också att ha debatter, men istället för att ha det på skolan så använde de sin teater, alltså Kungsbacka teater. Mm. Och det tycker jag är smart, just för att visa att man behöver inte bara vara i skolmiljön, utan man kan egentligen använda sig av miljön även utanför skolan för att jobba med demokratifrågor. Mm. Och ett tredje exempel är Naturbruksgymnasiet i Östergötland.
som har jobbat just med en demokrativecka. Mm. Och just att jobba med demokrativeckor är ett grepp som vi har sett allt fler skolor använda sig av. Allt ifrån en demokratidag till en hel demokrativecka till och med två demokrativeckor. Mm. Och det många skolor då gör är att man väver in det. Man väver in demokrati i alla ämnen. Inte bara samhällskunskap, utan in i matten, in i bilden, in i biologi. Och visar någonstans att demokrati är någonting som genomsyrar allt. Mm. För nu, även om skolvalet är över i sig, så är inte arbetet med skolvalet över än, antar jag? Nej, absolut inte. Vi är mitt uppe i utvärderingen nu, där vi har ställt frågor både till alla de elever som går på de deltagande skolorna och även till skolpersonal. Och då ställer vi frågor om, ja, men har man som elev, känner man sig starkt? Har man lärt sig någonting mer? Känner man att man kan vara engagerad och så vidare? Mm. Och skolpersonal så frågar vi mycket kring, vad tycker de? Hur gick skolvalet? Har de känt att de har fått ett stöd från oss och så vidare? Mm. Så jag ser jättemycket fram emot att få ta del av den här informationen för att också lära oss att rigga skolvalen ännu bättre. Mm. För vi har ju faktiskt flera skolval på gång, allra troligast. Dels är det är ju val till Europaparlamentet redan 2024. Mm. Och sen nästa riksdagsval är redan 2026. Just det. Så det är sån här varannat år skolval. Om man nu då som tittare idag vill få ta del eller få information på något sätt om skolvalet, arbete eller komma i kontakt med er. Mm. Hur går man tillväga då? Ja, men för att få inspiration och någonstans se hur skolvalsarbetet har gått till, så vill jag varmt rekommendera att man använder hashtaggen skolval 2022 eller bara hashtag skolval i de sociala medierna. Eller att man googlar det faktiskt. Det har skrivits jättemycket om olika skolor i lokal media eller i radio för den delen också, även nationell media. Mm. Så googla gärna och ta del av de artiklar och inslag som finns. Sen har vi också givetvis vår hemsida skolval.mucf.se där man också kan se skolvalsresultaten. Man kan jämföra sin egen skola med sin kommun eller med resten av landet och titta någonstans hur det har sett ut. Mm. Perfekt. Tack så hemskt mycket, Rebecka. Ja, men tack själv. Ja, tack så hemskt mycket, Rebecka, för att du ställde upp på den här intervjun och tack för alla de intressanta lärdomarna som du delar med dig här. Rebecka gav exempel på den spridning som fanns i vilka olika skolor runt om i landet som hade gjort ett arbete med skolvalet. Och jag tänkte att vi skulle in och kika i appen och se lite vilka svar som har kommit in på var i landet ni befinner och vilken geografisk spridning vi har idag. Så vi gör så att vi klickar in på dialog, in på 30 november 2022 och var i landet befinner du dig? Och visa svar. Då kan vi se här att det är ganska många av er som sitter i Stockholm, en del som sitter i Växjö, men vi har även en stor spridning ut i Sundsvall, Bollnäs, Svedala, Ludvika, Nordanstig och Örnsköldsvik och Tierp. Det är så himla kul att se att det finns en sån stor spridning och så stort intresse även idag. Om vi tittar på vilken typ av organisation ni representerar, ni som sitter och tittar idag, så är det ganska många som sitter på myndigheter, kommuner, en del ideella organisationer, men även en del politiker och ungdomsverksamheter. Folkhälsonämnden ser jag här. Det är så himla roligt att få se att det finns så mycket, så stort intresse. Mm, verkligen. Mm. Skolvalet är ju ett exempel på viktigt demokratiarbete som görs för barn och unga. Mörbylånga kommun, de har bland annat jobbat med skolvalet och där har man anställt unga som arbetar för att få just fler unga att ta plats i kommunen och i det politiska arbetet. Jag tror att vi har ett annat hum om vad som är inne, om man säger så. Vilka forum man ska möta ungdomar i. Och jag tror att det har stor skillnad för att de känner att de kan identifiera sig mer med oss som yngre. Emilie heter jag. Jag jobbar som ung kommunutvecklare i Mörbylånga kommun. Jag samordnar allt demokratiarbete som riktar sig mot våra barn och unga i kommunen. Bland annat skolvalet har jag samordnat och vårt ungdomsforum som arbetar med politiska frågor som rör
alla barn och unga i kommunen. Vårt främsta uppdrag är att vi ska främja ungas närvaro i kommunen. Att de ska bli mer delaktiga i politiken och att de ska få mer inflytande helt enkelt. Jag heter Ebba Väpnare. Jag jobbar som ung kommunutvecklare i Mörbylånga kommun. Har unga en plats i kommunen på riktigt? Jag skulle säga att de har det. Mm. Det är bara den att det kan vara svårt som unga att nå ut. Men jag skulle säga att de har en plats i kommunen. Och det är därför Mörbylånga kommun arbetar väldigt aktivt för att unga ska få ta plats. Ofta så frågar man ju barn och ungdomar om skolmaten. Då får man sitta i elevrådet, man kan sitta i kostråd. Men de stora övergripande frågorna har ungdomars röst saknas. Och där har vi spelat en roll då. På fotbollen. Vad är en politisk panel? Men en politisk panel är för oss då att eleverna fick skicka in sina frågor till våra politiker som är aktiva i kommunfullmäktige. Hej, jag heter Wenda Stighag och jag går på Färjestads högstadium i årskurs 8. Jo, men vi började att bli inbjudna till kommunfullmäktige här i Skansaskolan. Och där fick vi lyssna på politikerna, hur de löste olika frågor och så vidare. Och jag tyckte att man fick en helt annan bild av politiken när man väl var där. Och då tyckte jag att det var så mycket roligare och därför ville jag fortsätta. Hej, jag heter Melissa Avdili. Jag går på Färjestads högstadium och jag går i årskurs 8. När jag började så tänkte jag ju att det var jättetråkigt. Och det tror jag många tänker. Alltså jag tror att vi behöver någon liksom som är där och stöttar oss och liksom berättar vad politik är, vad det ingår och allting. Och att det inte är så här bara, för liksom på sociala medier när man kollar på politik, då är det bara skämt och grejer. Men liksom jag tror ingen har fått sett den verkliga, alltså politiken liksom, den riktiga politiken. Och det är det jag tror som många ungdomar behöver se. Hur ser en vanlig dag ut för en ung kommunutvecklare? Den här veckan har vi varit på språng nästan hela tiden. Vi har haft kontoret i bilen kan man säga. Vi har haft Pride den här veckan. Så det varierar väldigt mycket. Ibland är vi ute på skolorna och träffar ungdomar. Ibland sitter vi och gör administrativt. Så att det är svårt att beskriva en vanlig dag. Emilia, här på Skansenskolan så har ni också jobbat med skolvalet. Berätta. Vi har två kommunala högstadieskolor och så har vi två friskolor. Och vi har ju velat fånga upp alla elever så att vi har samordnat arbetet och eleverna har fått arbeta ihop. Vi tog emot röster, räknade rösterna. Vi var också med och ställde frågor i en panel till olika politiker i kommunen. Elias, du jobbade också med skolvalet. Vad gjorde du? Ja, jag tog emot röster så var jag med i den politiska panelen. Fanny och Elias var ju två av dem som jobbade med det här. Hur tycker du att eleverna liksom tog tag i den här uppgiften? Jo, men jag tycker att de växte med sina roller. Jag tycker att det är viktigt att alla får vara med. Oavsett om man vill ha jättemycket att säga eller lite att säga. Om man är väldigt intresserad och insatt i politik eller väldigt lite. För att alla har någonting att bidra med. Men innan tänkte jag politik tråkigt. Så här, bara massa skämt och bråk och massa typ oseriöst tänkte jag att det var bara tråkigt. Men nu i efterhand så har jag fått en helt annan bild att vi är nästa generation som ska ta över. Och då så fick man en helt annan bild hur de löser och hur vi kan hjälpa dem att ändra samhället. Om du skulle skicka en hälsning till vuxna och till politiker, hur låter den? Lyssna på barnen mer, de har väldigt mycket viktigt att säga, bara att ni inte vet om det för ni lyssnar inte just nu. Alltså ibland och vissa så känns det att de tror att vi barn, vi inte kan så mycket och sånt. Men vissa är verkligen så här, de verkligen tror på oss. Och när de verkligen tror på oss, då gör de som en trygghet för oss. Och den tryggheten gör så att vi vågar berätta mer, vi vågar prata och allt sånt. Och när de inte tror att vi kan så mycket och att vi bara barn och så, då känns det så här, men då vågar jag inte säga någonting typ. Jag tycker det är viktigt att man får in ungas perspektiv. Deras ungdomliga blick, liksom, att det är en
något annat, att det blir lite fräschare i kommunen. Att en ny vind. Mm. Lyssna mer på barnen, lyssna mer på de unga. Det är kanske är ett bra medskick från det här inslaget. Och det är så fantastiskt kul att få se exempel på det arbete som görs just av unga också, för unga. Nu är det så att vi ska tillbaka till Silla i studion i Stockholm. Och Silla får besök av representanter från Forskningsrådet för hälsa, arbetsliv och välfärd, alltså FOTTE. Ja, nu sitter jag här med Lydia Kolo från FOTTE och Erik Amnå från Örebro universitet. Och Lydia är forskningssekreterare på FOTTE och Erik är professor i statskunskap. Och varje år så får FOTTE genom MUCFs regleringsbrev i uppdrag att skriva en rapport på något ämne. Och i år så handlade det om ungas organisering och politiska deltagande. Och det uppdraget gick till professor Erik Amnå. Och nu kommer vi få ta del av resultatet av den här rapporten genom ett samtal mellan Erik och Lydia. Varsågoda. Tack så mycket, Silla. Jag kan ju börja med att göra lite reklam för den här rapporten som ni kan ladda ner på FOTTEs hemsida. Så här ser den ut. Mycket intressant läsning. Ungas organisering och politiska deltagande. Det är en kunskapsöversikt. Och du Erik, du har ju tillsammans med Anna Hellander skrivit den här rapporten för oss. Och jag vet ju att du har ju forskat kring de här frågorna i många år. Mm. Och när man är i vår vackra ålder så, ja, nu utgår jag ifrån mig själv, men det är lite svårt att bli så överraskad, för att när man har forskat kring någonting så länge som du ändå har gjort kring ungas organisering och politiska deltagande, finns det någonting som har så här, där du har studsat till, blivit överraskad? För att det är lätt hänt att vi i vår ålder kan bli så här, ja, det där har jag hört förr. Fanns det någonting som överraskade dig då ni gjorde den här översikten kring aktuell forskning? Man kan väl säga, i ljuset av hur mycket som klankas på ungdomen överlag bland oss vuxna, så var ju stabiliteten i samhällsengagemanget väldigt klart fastställt. Att vi ser hur stabilt engagemanget är bland unga över åren. När man jämför unga människor på 60-talet med unga människor idag, så finns det ungefär samma nivå av samhällsengagemang. Politik, samhällsfrågor är lika viktiga. Så det är, tycker jag, väldigt klarlagt. Och det enda som en förändring, och som är en positiv förändring, det är att kvinnornas aktivitet och kvinnornas deltagande har ökat från förr. Och det är också väldigt bra. En annan sak som vi ibland glömmer här i Sverige är ju att valdeltagandet också bland unga, bland förstagångsväljarna, har ökat. Och att det inte ligger så långt efter de vuxnas. Det låter ju väldigt hoppfullt. Ja, men det är ju det. Och det, en annan sak är ju att det är så många kanaler, så många möjligheter, så många plattformar som nu står till buds och som intas av unga. Så det tycker jag är värt att konstatera utifrån det här. Positiva nyheter. Men ni forskare, har ni tillräckligt bra verktyg för att fånga upp alla de här nya formerna av ungas engagemang? Och... Du tänker på nätet och så? Ja. Nej, men det utvecklas ju hela tiden nya former. Mm. Och det utmanar ju forskare i media- och kommunikationsvetenskap till exempel att komma åt de här nya formerna. Mm. För att se hur värdefullt är det för demokratin, vilka ungdomar tar för sig och vilka gör det inte. Hur påverkar det den politiska debatten så att den blir tändande eller avtändande. Mm. Så där är ju forskningen enormt expansiv just nu. Så där kommer vi att få se väldigt mycket forskningsresultat hela tiden. Men finns det någonting, nu när ni har verkligen djupdykt och försökt att få en generell bild av vad forskas det på, vad vet vi inte, vad behöver vi veta mer av. Finns det någonting som är lite kanske bekymmersamt som ni har upptäckt i det här arbetet när ni har skrivit rapporten? Någonting? Som är lite, ja, ser vi röda lampor i varningslampor i horisonten som vi behöver uppmärksamma? Ja, det är ju
dels samma lampor som vi ser för vuxna. Mm. Att ojämlikheten, den sociala och ekonomiska ojämlikheten, spiller över i en politisk ojämlikhet. Även valdeltagandet är ju präglat av den ojämlikhet som råder i samhället i övrigt. Och det är naturligtvis oerhört allvarligt, och det allvarligaste som forskarna har presenterat. Att det har betydelse var man bor, hur lång utbildning föräldrarna har, hur stabila de är på arbetsmarknaden eller om de är arbetslösa och allt det där. Det påverkar tilliten till politiken, tilliten till politikerna, tilliten till myndigheterna och också viljan att gå och rösta. Då blir den automatiska tanken som dyker upp, kan vi göra någonting åt detta? Ja, det kan vi göra. Genom politik som utjämnar skillnaderna och som gör förutsättningarna att vara samhällsengagerad mer jämlika. Det är vad vi kan göra. Och vi kan prata mer om det sen, men det tror jag är en av de tunga slutsatserna från den här forskningsöversikten som jag har jobbat med. Men skolan tänker jag automatiskt på, för att det är ändå där vi har förskolan, grundskolan, gymnasieskolan, universitetsutbildningar, yrkesutbildningar. Det är en ganska viktig arena där vi kan fostra våra barn och unga till att vara kritiskt tänkande medborgare som ska utveckla vår demokrati och sådär. Vad har skolan för roll i allt det här? Inget är viktigare än skolan. Okej. Okay. Det är där man får kunskaper, som vi hörde om tidigare i samtalet här. Mm. Det är där man får utveckla sina värden, sina grundläggande humanistiska värden. Mm. Och det är där man också får träna sig, förhoppningsvis i tolerans, om klassrummet är sammansatt på ett sådant sätt så att man är olika. Att man inte lever i sina bubblor även i klassrummet. Så att det är oerhört viktigt. Och lärarna har ju tillsammans med föräldrarna den absolut viktigaste rollen i att fostra och utveckla och svara mot ungas politiska behov och politiska utveckling. Mm. Och det som är så kul är ju att vi ser att ungdomarna inte är passiva objekt för lärarnas eller för föräldrarnas eller för kompisarnas försök att övertyga och liksom påverka, utan ungdomarna själva har ett driv. Mm. Det är de som bestämmer sig i tidiga år för att vara aktiva samhällsmedborgare eller inte. Mm. Det är de som sätter upp de här värdena som ska vara viktiga och som ju är olika för pojkar och flickor. Så att de är aktiva i sin egen politiska utveckling på ett sätt som vi inte har kunnat se i tidigare forskning. Så det är också ett forskningsrön som är värt att fundera på. Ja, det här ställer ju väldigt höga krav på lärarna. Jag tänker att vi i framförallt storstäderna har ju en ganska stora problem med segregation i skolan, att vi har ju skapat bubblor i klassrum där, ja, nu överdriver jag, men det jag tänker med att vi inte kanske har så mycket oliktänkande, att det inte finns en skön blandning av bakgrunder och hemförhållanden där man som elev får utsättas för den här fantastiska olikheten, heterogeniteten. Men där kommer ju politiken in, tänker jag, eller? Det varierar väldigt mycket, men det du kallar en skön gemenskap av mångfald, det är också en väldigt utmanande verklighet av bastanta motsättningar, av kontroverser, där lärarnas roll och där lärarnas arbete är helt utslagsgivande. Mm. Så att lärarna måste få en bra utbildning så att de klarar av att hantera de här motsättningarna som uppstår i klassrummet, om rasismen, om jämställdheten till exempel. Mm. För att det är ett svårt jobb som lärarna gör på våra vägnar. Uh-huh. Och ingenstans är ju just därför miljön för unga viktigare än skolmiljön. Så där klassrumsklimatet,
Det är det som är skolans viktigaste bidrag för unga människors samhällsengagemang. Det ska vara högt i tak, man ska kunna debattera, tycka olika men ändå få liksom träna sig i att debattera för sin ståndpunkt. Precis. Ja. Men du Erik, jag tänker så här att vuxna tänker lätt så där att all form av engagemang som unga har är bra, samhällsengagemang. I allt av godo tänkte jag säga, finns det något typ av samhällsengagemang som vi kanske ska så där, jag var lite oroliga för. Vi kanske behöver veta mer om unga killar på landsbygden och varför de kanske röstar i mindre omfång än andra. Finns det liksom vita fläckar på den här kartan som vi behöver känna till mer om? Och på den första frågan så kan man ju säga att ja, det finns ju ett engagemang som är demokratifientligt. Mm. Dels genom de idéer som man samlas kring, om rasism, om kvinnofientlighet och så. Och där vi har sett, jag menar, påskupproret är ju ett civilsamhälle som vi inte är särskilt stolta över från demokratisk synpunkt. Dels därför att idéerna är demokratifientliga, som jag sa. Dels för att metoderna är våldsamma. Mm. Och demokratins poäng är ju att vi löser konflikter fredligt utan att använda vapen och våld. Mm. Så att ja, det finns absolut en gräns för vad som är ett gott samhällsengagemang. Mm. Och vi vänder på det då. Unga som inte alls är engagerade, som inte visar något som helst engagemang. Vi har väl sådana också. Vet vi någonting om den gruppen? Vi vet mer och mer om den gruppen. Dels så består den ju av sådana som är oengagerade därför att de inte tycker att politik är intressant eller viktigt just nu, utan tycker att det finns andra grejer de vill göra och måste göras. Mm. Dels finns det ju de som tycker politik är avskyvärt, som alienerar inför politiken, inför de politiska partierna, inför politikerna. Mm. Som tycker att politikerna inte bryr sig om sådana som oss. Och det är ju en viktig grupp att fundera på. Hur hittar vi vägar? Hur jobbar partierna, ungdomsförbunden för att fånga upp de människor som inte är självklara besökare på deras möten, utan som tvärtom tycker att det är bäst det politiska partier sysslar med. Mm. Men sen finns det en stor grupp ungdomar som står standby. De kan mer än någon annan ungdomsgrupp om politiken. De har ett förtroende för varandra och för andra medborgare, och de har ett förtroende för politiken. Men, och det kanske är det som är problemet, deras förtroende för de etablerade politikerna är så stort så att de själva inte tycker att de behöver engagera sig i normalfallet. Men om det händer någonting, till exempel att en kompis, en skolkamrat eller en granne hotas av utvisning, eller att det sker en internationell konflikt som de vill markera sin ståndpunkt i, då steppar de in. Men i normalfallet så står de lite grann och kollar in vad som händer. Mm. Men för egen del så tycker de att ja, men andra sköter det här lika bra. Gud vad intressant. Ja, det är intressant därför att det finns ju en potential att mobilisera. Exakt. Men det är också så att vi får inte vara för snabba att moralisera över det. Därför att också en liberal, stark demokrati som den svenska måste ju tillåta människor att vara passiva om de vill. Men jämlikhetspolitikens mål måste ju vara att ge alla förutsättningar att delta om de vill. Och där kommer skolan in. Framförallt skolan kommer in där. Ja, det är där vi kan göra skillnad. Och där vi gör skillnad. Ja, jag menar, lärarna spelar i vardagslaget, just medan du och jag sitter här, en fantastisk roll i tusentals klassrum runt om i landet på olika nivåer för att bana vägen för ett demokratiskt samhälle. Mm.
tur att de finns. Men jag tänkte säga, den här kunskapsöversikten, ni fick ju också i uppdrag att titta på vad finns det för kunskapsluckor och vad finns det för behov av ytterligare forskning. Vad kom ni fram till där? Nej, men forskningen, du var inne på det tidigare i din kommentar, att vi har ju anledningar till exempel se mer på spänningen mellan stad och land. Det har varit ett ganska outforskat samhällsfält. Vi har liksom behandlat Sverige som en helhet, men ju längre vi lever desto mer ser vi ju att det finns olika levnadsförutsättningar bland oss beroende på var vi bor någonstans i landet. Och att det finns mer att förstå kring män och kvinnors olikheter. Också när det gäller politiken. Att männens grundvärden är mindre vänligt inställda till politik och samhällsengagemang än vad unga kvinnors grundvärden och grundläggande värden är. Så att redan tidigt så ser vi att kvinnorna väljer politik och väljer samhällsengagemang mer än vad männen gör. Så att där har vi också en hel del att göra. Och sen ett tredje fält är naturligtvis de sociala medierna. Och de asociala medierna, vad har de för betydelse för ett samhällsengagemang? De kan föda ett engagemang, de kan kanalisera ett engagemang, men de kan ju också döda ett engagemang. Så som nu sker när hat och hot utvecklas på sociala medier. Ja. Många skräms ju idag iväg från den typen av engagemang. Ja. Och det är ju en stor förlust för demokratin. Ja. Och det måste bekämpas varje dag. Det här med hot och hat. Absolut. Jag tycker ändå att det här samtalet med dig, det ingav väldigt mycket hopp ändå inför en fin demokratisk framtid. Att vi har så många kloka, fantastiska unga människor i det här landet. Tack snälla Erik för ett jättefint arbete. Absolut, och jättespännande att lyssna till ert samtal här. Och det är ju jätteintressant att höra här att det är kvinnorna som är på frammarsch. Det kan vi fördjupa oss mer i kommande studier, säkert skillnaden mellan män och kvinnor. Och även det här som du tog upp Erik med de nya kanalerna, sociala medier och så vidare, är ju också ett spännande fält. Betydelsen av var man bor och skolans roll och utbildningsnivå är ju också en fråga som är jätteavgörande för ungas politiska engagemang. Och det kommer vi också få höra mer av i den här rapporten Ungas röst som Erik Lundberg kommer att presentera om en stund. Och här har vi faktiskt idéer på just att titta vidare på ungas valdeltagande som vi gjorde 2018 med den här totalstudien Ungas röst. Och då funderar vi på att nästa år titta vidare på just skillnaden mellan stad och landsbygd som du var inne på, att kanske trycka mer på det i den uppföljningen då, där vi skulle titta i så fall på ungas valdeltagande i det senaste valet nu, 2022. Så det är planer som vi har på myndigheten. Men tack så jättemycket för ert väldigt spännande samtal, och vi lämnar över till Växjö igen. Ja, vi ser ju här i aktivitetsflödet att det har kommit in väldigt många tankar där. Så ni kan ju ta chansen nu att gå in i appen och kika lite. Och där kan ni också kommentera och diskutera med varandra. Jag tänkte också på det nu under inslaget att det är väldigt intressant att få höra vad forskarna säger om ungas organisering och politiska deltagande. Men vad säger de unga själva om det här? Jo, vi har träffat ungdomar på Fryshuset i Stockholm. Och de berättade då hur de ser på politiskt deltagande. Fryshuset ligger i södra Hammarbyhamnen i Stockholm och är Sveriges största organisation för ungdomar. Jag tror att relativt få engagerar sig politiskt för att de dels inte tycker att det är intressant, men också för att de inte tror att deras röst kommer att bli hörd eller att deras röst kan göra skillnad. Så de kanske inte röstar när det väl är val, eller är så insatta på vad de olika politikerna säger. Vilket leder till att de inte bryr sig så mycket om vilket parti som vinner eller vilket parti som leder.
Varför jag tror att ungdomar inte engagerar sig politiskt är att vi lever i ett väldigt individualistiskt samhälle där man framför, eller oftast framför, en individuell kamp. Och det blir väldigt svårt att engagera sig på så sätt eller hitta sammanhang där man ska engagera sig där, när många liksom kör sitt egna race. Jag tror att många ungdomar engagerar sig bara att de kanske inte förhåller sig till politiska partier till exempel. I ett individualistiskt och postmodernt samhälle är det liksom fokus på att själv framföra det man vill. Och då förlorar man det här med kollektivet som jag anser väldigt viktigt i att förändra saker och att någonting ska, alltså så att stor förändring ska ske. Även fast det finns väldigt många organisationer som jobbar med ungdomar som hjälper till att engagera, som till exempel Fryshuset, så kan det vara svårt att hitta sig till de här sammanhangen. Hur jag ser på framtiden är lite olikt från hur det har varit tidigare. Personligen tror jag att privatiseringen kommer öka inom sjukvården och skola, vilket jag inte tycker är så bra. Jag tror det kommer bli mer segregerat än vad det redan är. Jag tror inte att kriminaliteten kommer minska, om någonting kommer det bara förvärras. Och jag tror att människor som redan känner en typ av utanförskap kommer känna den starkare. Om någonting kommer det bara bli svårare att integrera in till samhället. Speciellt om man har en utländsk bakgrund. Ja, framtiden ser väl olika ut beroende på vart i samhället man befinner sig. Liksom. Men jag tror att med den högerpolitiska regeringen så det kommer slå hårt mot liksom, så här, ja, men, den lägre klassen. Och till exempel, man vill inte avskaffa privatiseringar nu, utan man vill bara lägga lite åtgärder kring det. Vilket fortfarande kommer leda till konsekvenser i framtiden. Man tänker väldigt kortsiktigt. Det ser inte så ljust ut för segregationen till exempel, tycker jag. Det ser inte så bra ut för integrationen. Jag tror att fler kan engagera sig i politik genom att man har det som ett ämne i skolan. Jag tror personligen att det gör en stor skillnad, för att man, det blir typ obligatoriskt då, och att man verkligen lyssnar på vad de olika partierna säger, än att man har en annons eller reklam eller någonting, för det är enkelt att man bara swipar förbi det eller att man inte läser. Men om det ändå är under lektionstid, tror jag ändå att fler hade lyssnat. Att locka ungdomar till engagemang är en väldigt svår fråga. Jag tror att det ligger liksom på en djupare nivå. Att förstå dels politik och en samhällsstruktur. Att vilja engagera dem är därför ett svårt jobb, tror jag. Men jag tror att organisationer och föreningar som intensivt jobbar med att liksom sprida ett budskap eller sprida information som man vet påverkar ungdomar i ett visst område kan bidra starkt till att väcka engagemang. För att ser man att det finns insats från olika håll, så tror jag också att man väljer att ta chansen. Om andra samhällsaktörer hade lyssnat på mig idag, så hade jag velat att de försöker förebygga kriminaliteten istället för att straffa de som blivit dömda, eller att man ska ha visiteringszoner och avhumanisera de människor som bor i de segregerade områdena. För att jag personligen inte tror att det kommer göra en så stor skillnad än att segregationen bara kommer stärkas. Sen så vill jag också att man ska se Sverige från ett kollektivt perspektiv, och att vi ska hjälpa varandra, och att man hjälper sin nästa än att det ska bli delat i olika klasser, eller att de som har det dåligt ska ha det sämre och de som har det bra ska ha det bättre. Om andra samhällsaktörer lyssnar på mig idag, vill jag börja med att säga att det är ett bra tips att avskaffa sig sina privilegium som man, som vit kvinna eller andra privilegium man har. För att det kräver en gemensam insats för att engagera folk. Och det tror jag att vi kan göra tillsammans. Så länge man är medveten om sina privilegium och sina fördelar i ett samhälle, så kan vi hjälpas åt att lyfta varandra. Tack för det. Vi ska strax gå på en kort paus, och efter pausen sen så kommer vi få besöka representanter från några av de politiska ungdomsförbunden. Och de kommer ge sin syn på hur vi kan engagera fler unga i politiken. Men innan vi går på paus, så ska vi först skicka ut en ny fråga till er.
Och den lyder: arbetar din organisation idag för att fler unga ska bli mer politiskt delaktiga? Och den skickar vi ut nu. Och jag vill uppmana en gång till att gå in i aktivitetsflödet här i appen. Då klickar ni vidare från menyfliken in på aktivitetsflöde. Och där kan ni gå in och kommentera, gilla eller skriva nya inlägg med era tankar och idéer om hur man kan jobba för att engagera fler unga. Så kom ihåg att göra det nu. Och så kommer vi ta en 10 minuters paus och så ses vi igen klockan 11. Välkomna tillbaka efter pausen. Idag under MUCF-dagarna 2022 så pratar vi om hur vi kan få fler unga delaktiga i politiken. Och vi har här innan paus fått lyssna på en lägesrapport kring ungas organisering och politiska deltagande. Vi har också fått se exempel på det arbete som görs för att främja detta. Och det är ju också så att MUCF har olika bidrag med just syftet att stärka ungas organisering och demokratin. Så om ni vill veta mer om de här bidragen, då kan ni klicka på länken som finns i aktivitetsflödet i appen. Jag tänkte jag skulle höra lite med dig, Oskar. Vad kommer hända härnäst idag? Härnäst kommer vara så att vi kommer få lyssna på forskning. För vi kan se att det finns olika resultat kring hur man ser på just ungas politiska deltagande. Vissa ser demokratin som stark och stabil, medan andra har kanske en mer pessimistisk syn på dess framtid. Och för att reda ut de här frågorna då så ska vi få höra på en föreläsning av Erik Lundberg från Högskolan Dalarna. Och han kommer berätta om rapporten som heter Ungas röst. Och vi kommer få höra konkreta handfasta tips på vad som kan göras just för att främja ungas politiska deltagande. Hej, jag heter Erik Lundberg och är docent i statsvetenskap vid Högskolan Dalarna. I den här föreläsningen ska jag tala om ungas valdeltagande. Hur är det ställt med den svenska demokratin? Ja, det är en fråga som diskuterats allt mer den senaste tiden och som det råder olika meningar om. Vissa ser med tillförsikt på en i grunden stark och motståndskraftig demokrati. Andra är mer bekymrade och menar att något är trasigt i den svenska demokratin. Optimisterna, ja, de pekar på att vi har internationellt sett ett högt valdeltagande, ett starkt civilt samhälle, hög social tillit, högt politiskt förtroende och vi är också enligt många mätningar ett av världens mest jämställda länder. Det finns helt enkelt många skäl till att fira demokratin. Men de som är mer bekymrade, de tecknar bilden av en ansträngd demokrati, tyngd under en accelererande segregation, ökade inkomstklyftor, ganska hög arbetslöshet i delar av befolkningen och en haltande, för att inte säga misslyckad, integration. Man pekar också på en, åtminstone i folks medvetande, en besvärande klyfta och polarisering mellan stad och land. I det här inlägget vill jag förmedla en bild av den svenska demokratins hälsotillstånd, betraktat i ljuset av ungdomars valdeltagande. Jag ska berätta om vilka styrkor men också problem och utmaningar som det finns när det gäller ungas valdeltagande. Jag ska också aktualisera några tankar på hur vi kan agera för att engagera fler ungdomar till att delta i val. Men låt mig först inleda med att säga något kort om en viktig utgångspunkt för en stark och hållbar demokrati. Nämligen kombinationen av ett aktivt och jämlikt deltagande. Medborgarnas deltagande i politiken är ju central för en levande demokrati. Utan aktiva medborgare så försvagas demokrati. Våra politiker får ingen vägledning för vilka beslut som ska fattas. Ansvar riskerar att inte utkrävas. Demokratin och det demokratiska systemet förlorar sin legitimitet. Men en stark demokrati fordrar också ett jämlikt deltagande där allas röster och intressen blir hörda. Att delta i val är den mest jämlika formen av politiskt deltagande. Alla medborgare har ju som bekant lika stora möjligheter att påverka politikens inriktning och ställa makthavarna till svars. Vill vi värna demokratin och ungas deltagande gör vi alltså klokt i att se till att deltagandet i val både är högt och att det inte finns några systematiska ojämlikheter när det gäller vilka unga som går och röstar. Ja, hur är det då ställt med ungas valdeltagande i Sverige utifrån devisen om ett aktivt och jämlikt deltagande? Har vi skäl att vara optimistiska? Eller finns det brister i delaktighet?
Min kollega Ali Abdelzadeh och jag har på uppdrag av MUCF undersökt just detta. I en studie som bär titeln Ungas röst har vi granskat valdeltagandet bland samtliga röstberättigade ungdomar mellan 18 och 25 år. Det är över 800 000 unga och det här var i valet 2018. Vi har också fört samtal med ett stort antal ungdomar med olika bakgrunder, förutsättningar, boende från Boden i norr till Malmö i söder. Vi ville höra hur de ser på att delta i val och vad de tror kan få fler unga att rösta. Vi konstaterar att det finns goda skäl att vara optimistiska men också bekymrade när det gäller ungas deltagande i val. För det första så ser vi att unga är inte mindre delaktiga i val än befolkningen i övrigt. I riksdagsvalet 2018 så röstade nästan 85% av Sveriges ungdomar. Motsvarande siffra för hela befolkningen, det var 87. Det skiljer alltså endast 2 procentenheter mellan ungas valdeltagande och valdeltagandet i den övriga befolkningen. Resultaten är liknande när vi ser till de lokala valen, även om deltagandet där är något lägre. Unga är alltså inte mindre aktiva och engagerade än befolkningen i övrigt när det gäller att gå och rösta. Och från de allra flesta unga som vi har intervjuat förmedlas också en positiv grundsyn på demokrati. Valet förknippas med en känsla av delaktighet, gemenskap och en möjlighet att påverka och göra sin röst hörd. Däremot så ser vi stora skillnader inom gruppen ungdomar när det gäller vilka som röstar. Vi kan till exempel konstatera att tjejer röstar i högre utsträckning än killar. Inrikesfödda röstar i högre utsträckning än utrikesfödda. Unga som arbetar röstar i högre utsträckning än de som inte arbetar. Unga med högre utbildningsnivå, ja, de röstar markant högre utsträckning än unga med lägre utbildningsnivå. Så få som 52% av unga utan gymnasieutbildning röstade i riksdagsvalet 2018. Och det kan jämföras med 96% av unga som gått ut gymnasiet i minst 3 år. En förklaring är skillnader i resurser, i synnerhet utbildning då, men även olikheter i uppväxtvillkor spelar roll för vilka unga som deltar i demokrati. Ett tredje viktigt resultat i den här studien, det var också att vi såg stora geografiska skillnader i valdeltagandet. I vilken utsträckning som unga röstar beror på helt enkelt var i landet som de bor. Det mest uppseendeväckande och kanske också oroande skillnaden ser vi när vi studerar hur ungas valdeltagande varierar mellan olika bostadsområden i vårt land. I bostadsområden med mycket stora socioekonomiska utmaningar, områden av typ 1, så röstade endast 74% av de unga i riksdagsvalet 2018. Och motsvarande siffra för ungdomar som bodde i områden med mycket goda socioekonomiska förutsättningar, områden av typ 5, de låg på över 91%. Och i vissa kommuner så är skillnaden i valdeltagandet mellan de här typerna av bostadsområden så stor som 40%. Så trots ett högt valdeltagande så ser vi alltså prov på en ojämlikhet i valdeltagandet som samvarierar med ungas uppväxtvillkor, förutsättningar och bostadsort. Tyvärr är det här ett resultat som också går igen när vi undersöker andra för demokratin viktiga beteende och attityder som social tillit, politisk tilltro och framtidstro. Man skulle kunna säga att en bristande politisk och social jämlikhet i vårt samhälle återspeglas i ungas valdeltagande. Exakt hur bilden ser ut efter höstens val 2022, ja, det vet vi inte. Men det finns tyvärr skäl att tro att skillnaden i vissa områden kan ha ökat ytterligare. Och från ett demokratiperspektiv är de här geografiska skillnaderna i valdeltagandet problematiska eftersom det går på tvärs mot idén om politisk jämlikhet, det vill säga olika gruppers rätt att få delta i politiken och påverka samhällets utveckling. Och gör vi inget åt det här så kan det på sikt få allvarliga konsekvenser för den sociala sammanhållningen i befolkningen, precis som för legitimiteten och det politiska systemet och ytterst för demokratin. Ja, vad kan vi då göra för att bibehålla och även öka valdeltagandet bland unga och framförallt bryta den
ojämlikhet i deltagande som vi kan se. På ett allmänt plan och på lång sikt så handlar det förstås om att skapa förutsättningar för en fungerande integration, egenförsörjning och att säkra grundläggande trygghet så att alla har möjlighet och vilja att delta i det gemensamma samhällsbygget. Är man inte del av samhället så är viljan att rösta inte heller så stor. Men utöver långsiktiga åtgärder så finns det också direkta insatser som kan göras för att främja ungas valdeltagande. Den statsvetenskapliga forskningen, den ger oss flera ledtrådar. Även om det är viktigt att påpeka att det inte finns några enkla lösningar. Men jag vill lyfta fram tre råd till alla er som vill stimulera valdeltagandet bland unga. Och det första rådet handlar om politisk kunskap. Här har skolan den i särklass viktigaste rollen, inte minst för att där når vi ju alla unga. Vi vet från ett flertal studier att rätt utformat så kan insatser i skolan och klassrummet ha en märkbar effekt på viljan att rösta. Att informera om grunderna för vår demokrati, om valsystemet, hur det går till att rösta och om de politiska partierna har effekt. Kunskap, det är också något som i princip alla ungdomar som vi har intervjuat efterlyser. Partipolitiken upplevs svår och komplicerad och efterfrågan på lättillgänglig information, ja, den är stor. Skolan kan också ha ett särskilt viktig roll att utjämna de skillnader som vi ser i ungas medborgarkompetenser. Ja, de kompetenserna som beror på familjebakgrund och utbildningsnivå och som vi vet spelar roll för benägenheten att rösta. Ett första råd är alltså att öka ungas kunskap om politik. För det andra, av de ungdomar som vi har intervjuat efterlyser också ett öppnare samtal om politik. Det råder, om man ska tro vissa ungdomar, en tystnadsplikt och tabu att prata partipolitik. Och det kan i sin tur hämma både ungas intresse för politik och möjligheten att bilda sig en egen uppfattning om de politiska alternativen som står till buds i samband med val. Att föra diskussioner om samhällsfrågor och politik är också något som flera andra studier pekar ut som angeläget för att främja politiskt deltagande, bland annat att rösta då. Så mitt andra råd är därför att prata politik. För det tredje och sista, om det är något som forskningen lär oss så är det att politiskt intresse är en särskilt viktig och utlösande faktor för olika former av engagemang. Här har till exempel civilsamhället i kraft av sin omfattning och stora mångfald av organisationer en betydande möjlighet att väcka och stimulera ungas politiska intresse. Lägger vi därtill möjligheten som civilsamhället har att förse unga med kunskap, information och gemenskap så ser vi att här finns en stor potential. En utmaning är förstås att civilsamhället ibland tenderar att organisera de som redan är politiskt intresserade och aktiva. Men rätt hanterat så tror jag att civilsamhället många gånger kan spela en roll också för de unga som inte redan har resurser och förmågor som ett aktivt medborgarskap många gånger förutsätter. Så min tredje och sista råd är därför att sprid intresse för politik. Gör helt enkelt samhällsfrågor och politik intressant, angeläget och betydelsefullt för alla. Det var allt för mig. Tack för att ni har lyssnat. Vilka viktiga lärdomar som Erik ger oss om ungas valdeltagande och också om skillnaderna som finns geografiskt i landet. Innan pausen så skickade vi ut en fråga till er som tittar om din organisation arbetar för att få fler unga att bli mer politiskt delaktiga. Och ni kunde ju också skriva i aktivitetsflödet hur ni jobbar med det. Oskar, hur ser det ut? Har vi fått in några svar? Har det hänt någonting i appen? Vi kan in och kika i appen och se vad som har hänt där. Då klickar jag in på dialog. Och sen går jag vidare in på 30 november 2022 och sen fråga 3. Ja. Arbetar din organisation idag för att fler unga ska bli mer delaktiga och visa resultat? Och vi ser ju att av er som tittar åtminstone så är det en övervägande majoritet som faktiskt gör det, hela 93%. Där 7% fortfarande känner att det arbetet inte genomförs helt enkelt inom er organisation.
Vi kan även kika lite snabbt i aktivitetsflödet och se att det har fört en hel del spännande diskussioner. Många kommentarer, många idéer. Och det är så himla kul att se att det finns ett brinnande intresse. Och jag ser även att våra experter sitter inne och hjälper till att svara på frågor och belysa olika åsikter där. Så in och kommentera och gilla och fortsätt vara aktiva där. Mm. Tidigare höst så träffade jag Amanda Nielsen och hon är utredare här på MUCF. Hon har varit med och skrivit rapporten Fokus 21 som handlar om ungas samhällsengagemang. Ja, alltså, vad vi kan se är ju att det finns ett sådant samhällsintresse, intresse för samhällsfrågor, men att intresset för politik är något lägre när vi mäter det i våra enkätundersökningar. Sen kan vi, och det tolkar ju vi som att politik associeras med partipolitik här. Och det ser vi också i våra intervjuer. Vi har pratat med ett hundratal unga och bland annat frågat om deras intresse för politik och partipolitiskt engagemang. Och vi ser ju ett stort intresse för de stora samhällsfrågorna, så att säga, klimat och liksom jämställdhet, men mindre intresse för partipolitiska debatter till exempel. Och sen när det gäller liksom engagemang, partipolitiskt engagemang, så tror jag liksom, för många handlar det helt enkelt om att man inte har tiden och intresset att vara engagerad på det sättet. Och sen kan vi också se i våra enkätundersökningar att de flesta unga är inte engagerade i mer, vad ska man säga, formaliserat, på ett mer formaliserat sätt, att man går på möten och är med i en förening, utan man har ungas engagemang, samhällsengagemang sker framförallt på sociala medier, att man är aktiv genom att göra inlägg, dela inlägg, kanske skriva på en namninsamling, men att det för många är ett ganska långt steg till den här mer traditionella politiska mötesaktiviteterna. Och när vi pratar med unga också så ser vi att för många finns det också vissa farhågor förknippade med partipolitiskt engagemang, just att en del unga uttrycker att de är rädda för att de inte har den kunskap som krävs, för att det finns en bild att man ska kunna hela partiprogrammet och kunna redogöra för det och representera på ett bra sätt, och att det är en tröskel för en del och att en del då väljer hellre att engagera sig i sakfrågor istället. Och vi kan också se bland en del, och det är lite oroväckande, att det finns en rädsla för de sociala konsekvenserna av partipolitiskt engagemang, att man är rädd att bli stämplad för lång tid framöver eller att få ett negativt bemötande från omgivningen. Mm. Vad skulle behöva göras då för att skapa vägar in i politiken för fler unga? En nyckelfaktor som jag skulle vilja trycka på är att skapa mötesplatser där unga får möjlighet att träffa politiska företrädare. Vi kan se i våra intervjuer att det finns en stor distans till politiken hos många unga, att man har inte mött politiska företrädare, man vet inte riktigt vad det innebär att vara politiskt aktiv. Och vi tror att skolan är en nyckelaktör här som faktiskt har möjlighet att skapa möten mellan unga och dels politiska partier, men också ännu mer ungdomsförbunden skulle säga, så att unga får möta andra unga som är partipolitiskt aktiva. Och det är ju både för att skapa ingångar till engagemang och kanske liksom deltagande aktiviteter, men också för att främja diskussioner bland unga, ett intresse för politik, att ta ställning i olika frågor. Så det tror jag skulle vara oerhört viktigt, eller är oerhört viktigt. Ja, och det märks verkligen, alltså genomgående i hela dagens sändning, hur viktig skolan är som just kunskapsbärare när det kommer till att engagera fler unga i politiken och för att bevara demokratin. Och några som själva har erfarenhet av just politiska engagemang är ju de politiska ungdomsförbunden. Och nu har du, Silla, fått in några representanter från dem i studion i Stockholm. Ja, nu ska det bli jätteintressant att höra vad politiken själv har att säga om den här frågan, hur vi ska kunna få fler unga att bli aktiva i just politiken. Och vi är jätteglada att vi har fått besök av fem representanter från de politiska ungdomsförbunden, och vi börjar längst bort på högerflanken har vi Douglas Thor från Moderata ungdomsförbundet. Och därefter har vi Ava Rudberg från Ung Vänster och sen Rebecka Forsberg från Grön Ungdom. Elsie Gisslegård från Centerns ungdomsförbund och här bredvid mig Erik Berg från Liberala ungdomsförbundet. Hej.
Varmt välkomna allihopa. Tusen. Och det man först då funderar på eftersom vi pratar om ungas politiska engagemang är ju, hur gick det till när ni själva, ni är inte så lastgamla än, när ni blev engagerade i politiken? Berätta gärna er egen resa från aktiv till att då vara förbundsordförande eller liknande idag. Vi börjar med dig, Douglas. Nej, men inför valet 2014, då kunde jag nästan ingenting om politik. Jag visste inte vilka partier som satt i riksdagen eller något sånt där. Men jag insåg hur kul det var att diskutera frågor. Jag var väldigt nyfiken. Okej, vad är den bästa lösningen? Är det så här eller så här med skatten? Hur ska man göra det? Och sen när valet var slut så slutade alla prata om det. Och jag kände så här, varför slutade alla prata om det här? Det var jättekul. Och sökte mig till liksom ett forum där man kunde göra det. Då hade precis startat upp Moderata ungdomsförbundet i den kommunen jag var i. MUF Vetlanda hade startat då. Blev jag medlem där och så inadjungerade styrelsen och blev fika-ansvarig. Se till att det fanns fika till mötena. Och sen har jag varit fast. Och älskar jag fortfarande att få bara diskutera vad är den bästa lösningen på de här problemen. Det är det där som man fann. Och sen all gemenskap och allt vad det är. Och det har varit hela vägen upp hit. Härligt att börja med fika alltså för din del. Mm. Tack så jättemycket. Vi går vidare med dig, Ava. Ja, nej, men jag gick med på ett bokbord. Jag hade precis börjat gymnasiet och så hade Ung Vänster ett bokbord i liksom Masalmsskolan där vi gick. Och jag gick egentligen med för att det så stod feminist på ett av flygbladen. Och för att vi hade nästan inte pratat politik överhuvudtaget där jag kommer ifrån. Jag kommer från en by som har varit ganska underprioriterad politiskt, får man väl säga. Men att jag gick runt och var väldigt arg på saker och hade varit ganska länge. Jag var arg på att så, det gick inte några bussar, man hade ställt in alla tågen, man hade så typ rivit tågstationen och att det var så jävla ojämnt i typ så. Kulturskolan fick noll pengar men de byggde en gräsplan som ingen någonsin spelade på liksom. Och jag var väldigt arg på det och så fick jag prata med någon på bokbord som sa, men du har rätt att vara arg över saker som är dåliga och du har rätt och vill att det ska vara bättre och om du bara går med i laget, eller vad man ska säga, så kan du också vara med och göra något åt det. Liksom. Så att jag gick väl med för att jag var arg, men framförallt gick jag med för att någon lyssnade på mig. Och det är väl också därför jag har blivit kvar, för att man blir lyssnad på. Men man får också verktyg och tankar om vad som ska förändras och se att vi kan förändra det tillsammans. Liksom. Så det är väl mycket därför jag har blivit kvar, men också lite därför jag blev med. Ilska kan alltså föda också ett engagemang. Spännande. Eller frustration. Ja, frustration. Ja, absolut. Jag förstår precis. Rebecka, vad säger du? Framförallt håller jag i engagemanget. Hade nog inte fortsatt. Men jag gick också med 2014. Det är supervalåret. Då var jag 15. Och det är ofta den tiden man kanske börjar lära sig om politik. Och vi hade ganska engagerade lärare. Vi hade ganska engagerade diskussioner på skolan. Och sen kom valresultatet och Sverigedemokraterna nästan dubblerades. Och då var vi många som var nyblivna feminister. Vi engagerade oss för klimatet och hade även ett starkt antirasistiskt engagemang. Och det kändes som att nu kan vi inte bara sitta här och snacka och göra någonting. Så det blev jag mycket fotboll, så att det tog en stund för mig att hitta tid för engagemanget. Men det tog ett år, sen blev jag språk för Göteborg, sen blev jag språk för väst och sen nu sitter jag här. Och det är vi jätteglada för att du gör. Jättebra. Tack så jättemycket. Och jag vill också säga, jag missade säga det inledningsvis. Vi har ju bjudit in alla ungdomsrepresentanter från de partier som är representerade i riksdagen idag. Men det var ni som hade möjlighet att komma idag. Så att jag vill också bara poängtera det. Då går vi vidare. Hur blev du aktiv, Elsie? Ja, så att jag är halvbritt. Och när både omröstningen om Skottlands självständighet och Brexit hände, så började jag öppna ögonen för att politik är någonting viktigt, det är någonting man ska ha en åsikt i frågan. Jag kommer från en familj där vi diskuterar mycket och alltid haft väldigt högt i tak och man får ifrågasätta mycket saker. Och då insåg jag att efter omröstningen om Brexit att vill man att det ska vara på ett visst sätt så får man göra det själv. För det går inte att lita på den vuxna världen så att säga. Så då insåg jag att det här med EU är viktigt för mig, miljön är viktig för mig. Men jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Sen kom Europeiska ungdomsparlamentet till min gymnasieskola och så blev jag aktiv där och satt i den förbundsstyrelsen. Och så tänkte jag, nu har jag pratat om EU ett bra tag. Kanske man borde kanalisera det här in i partipolitiken. Och efter att ha fått den här grogrunden i en obunden organisation så kände jag, men
Centerns ungdomsförbund. Det är kanske någonting. Så gick jag med och sen har man väl stannat för gemenskapen, spänsiga debatter och ja, alla de här debatterna. Det är så otroligt spännande att få vara kvar. Att ta tag i frågan själv alltså och inte lita på att någon annan löser frågorna. Nej, precis. Det är också jätteklokt. Tack så mycket. Och vad säger du, Erik? Ja, men jag gick precis som flera andra här med just 2014 när det var det här supervalåret. Och jag hemma i Leksand, vi liksom fick inte stöta på ungdomsförbunden särskilt mycket. Men jag gjorde så helt enkelt att jag googlade så, vilket parti gillar EU mest? Och så kom Folkpartiet upp och då kände jag men då måste man passa på att gå med i deras ungdomsförbund, för jag tyckte det var så häftigt att lilla Sverige ändå har en arena där vi kan påverka i de riktigt stora frågorna. Och det var väl det som liksom påbörjade det här tyngre bruket av politiskt engagemang som jag sen har liksom, ja, kommit. Men och man stannar ju och tycker att det är förbannat roligt varje dag just för att det är det här lagbygget som man är. Och varje gång jag börjar känna mig som en gamling så träffar jag mina nyaste medlemmar som gick med nu den här valrörelsen kanske. Och så blir man så otroligt taggad på att den här glöden som finns i dem, den tänder liksom igång ens egen glöd lite också. Så att det är ju som att man är en stor släkt. Ibland dysfunktionell för man bråkar så mycket. Men sen så kommer man fram till något bra så har man jätteroligt på vägen. Ja, härligt. Och du sa ju precis innan här till mig att det är det roligaste man kan göra. Och det är väl det vi verkligen måste försöka sända till dagens unga. Att det verkligen är kul, att man får med sig mycket på vägen. Och man lär sig ju säkert jättemycket också, tänker jag. Som man har nytta av. Ja, men jätteskoj. Då är vi igång, hörni. Vi har fått höra förut här bland annat från Erik Lundberg att vi måste göra politiken mer intressant för unga. Och jag jobbar med en enkätundersökningsgrupp. Och frågar man unga, är ni intresserade av politik, så svarar nästan hälften att de inte är det. Men frågar man om de är intresserade av vad som händer i andra länder eller samhällsfrågor, så är det många, många fler som är intresserade. Hur ska vi göra politiken mer intressant? Ni får ta ordet, vem som känner. Ja, men jag kan väl börja. Jag tycker ju det att egentligen så är det ju inte någonting farligt att man går från att först engagera sig för en sakfråga, vilket ju då är till ett sen då tyngre politiskt engagemang i ett parti eller i ett ungdomsförbund. Men då gäller det ju att vi ska ju liksom vara väldigt enkla kontaktytor och se till att finnas där, och att man kan börja med att engagera sig i klimatfrågan och så sen så kan man tänka lite på det här som Douglas var inne på, vilka lösningar vill jag se då? Jag har identifierat det här problemet, jag vill göra något åt det, och så sen så börjar man prata om lösningar, och då baserat på vad man landar eller vad man har för utgångspunkter här i världen så kanske man landar i ett ungdomsförbund eller ett annat. Och så sen handlar det ju om att komma in på skolor, det som också har lyfts tidigare väldigt mycket, att desto mer kontaktyta vi får med unga människor, desto bättre för demokratin, tror jag, i grund och botten. Och ni räcker upp handen här många. Vi kan köra vidare med Douglas och sen Rebecka. Mm. Det handlar ju mycket om att politiken, men kanske särskilt oss ungdomsförbund, att vi driver frågor som engagerar unga, som man märker berör dem. Ibland kan man hamna som ungdomsförbund i en plats där man diskuterar det som man själv tycker är väldigt roligt i den ena organisationen, och sen så går man ut på skolan och märker man att okej, det här kanske inte riktigt är vad de pratar om på rasterna. Och där är väldigt viktigt att man har det i fokuset, vad ens målgrupp är och så vidare. Och där är det, precis som Erik säger, vi måste tillåta oss in på skolorna. När vi är på skolorna, det är när vi då pratar med elever som vi kan omsätta det engagemanget som de har i en särskild fråga. Det finns, jag bara tar som ett exempel, det finns en jätteuppdämd, liksom, det finns politik till exempel på rättsområdet, att höjda straff för folk som begått väldigt grova brott, sexualbrott. Jättemånga som engagerar sig på nätet, delar bilder när det sker saker, när det kommer ut rättsfall och så vidare. Det där kan man sedan omsätta i att förstå att det är faktiskt politiken som förändrar det. Om vi får komma ut i skolan och berätta att var inte bara irriterad och dela en bild på Instagram, utan var med i en organisation så du får känna att vakna upp varje dag och känna att jag är med i en organisation som är med och förändrar det här också. Absolut. Ja, Rebecka. Men jag håller med verkligen i det som har sagts, men jag tycker på sätt och vis att frågan är lite felställd. För att man pratar väldigt ofta om att unga ska engagera sig och att hur ska unga bry sig om politik. Jag upplever att unga gör det. Problemet är ju bara att vi har ett helt samhälle där folk överhuvudtaget inte är särskilt engagerade, framförallt i partipolitiken. Vuxna är inte heller organiserade i särskilt hög utsträckning. Så att nu säger jag emot hela temat på dagen här. Men jag tycker att det är en jätteviktig fråga, men jag tycker inte
inte att man kan ha bara fokuset på unga hela tiden, för då låter det som att problemet ligger hos den unga generationen och att problemet inte ligger i hela samhället, där det är ju nästan mindre än 2% av hela befolkningen som är medlem i något politiskt parti. Och det handlar ju om att många frågor också är avpolitiserade. Många går runt och är arga precis som Ava för att man ser att förutsättningarna i ens liv är kassa, för att man diskrimineras av olika anledningar eller att man ser att ojämlikheten växer. Men man ser inte kopplingen till politiken. Och det är samma sak med klimatfrågan. Att jag tror att det är uppemot 9 av 10 svenskar som är villiga att göra livsstilsförändringar för klimatets skull. Men det omsätts inte i väljarbeteende. När man väl går och röstar så gör man inte det för att man tror att politiken kan förändra de problem som man ser. Så att jag tror att vi har ett stort arbete att göra i samhället överhuvudtaget att faktiskt också politisera de problem som vi ser i verkligheten. Absolut, och här har du ju poängen självklart, men jag ser ju också att om vi inte får de unga aktiva så har vi liksom ingen framtid för politiken. Absolut. Eller demokratin i stort eller så, men givetvis finns ju det här problemet i hela samhället, precis som du säger, och det är ju viktigt att poängtera, så jättebra. Och det jobbar ju vi med på heltid också, så det är helt enig. Absolut. Ava? Nej, men jag håller med, och jag håller med mycket om det som har sagts, men jag vill också ta vid lite där med att unga måste få chansen typ, att jag tänker att eller så, vi kan förändra hur vi pratar om politik och försöka göra det intressant för unga mycket som helst. Vi kan göra memes eller vi kan ha pizzakvällar eller whatever. Liksom. Men man måste också acceptera att alla unga kommer inte engagera sig för att politik är kul. Jag tror att vi alla har perioder där vi tycker att politik är det tråkigaste som existerar. Eller så, vi är medlemmar som tycker att politik är skittråkigt. Och som absolut inte är med för att man tycker att det är kul, men man är med för att man tycker att det är viktigt. Och man är med för att man ser men så orättvisor eller man ser saker i sitt eget liv som man måste förändra för att det gör skillnad för liksom ens liv och ens vardag. Jag tänker att vi också måste sluta se det som att politik för ungdomar bara kommer vara ett intresse eller som att så, unga kommer bara engagera sig i politik som en hobby eller för att det är kul. Liksom, och också fatta att unga engagerar sig politiskt av samma anledningar som vuxna gör det. Det vill säga för att det förändrar våra liv och det förändrar vår vardag. Och det kan bli till och från nästan vad ska man säga, infantiliserande. att prata om det som att unga bara bryr sig på hoppin. Liksom. Mm. Så det tror jag är viktigt. Och där kommer vi till mycket av det. Men som Erik nämnde från början till exempel, att vi måste också få chansen att prata med unga. Och alla måste få chansen att prata med unga. Unga måste vara del av det politiska samtalet och inte behandlas som att man är för dum för politik. För det är väldigt ofta det som sker. Och det sätter sig i hela tonen av samtalet. Liksom. Tack, Elsie. Ja, men det är också det faktum att istället för att fråga hur man kan omsätta ungas engagemang in i den traditionella politiska bilden måste vi också försöka se hur vi kan möta unga i deras politiska engagemang. Det är hur många som helst som jag känner som engagerade sig i Black Lives Matter-rörelsen eller som deltog på protester ute för Fridays for Future och så. Och det här är ju liksom ändå ett politiskt engagemang. Man är beredd att lämna skolan på en fredag för att få gå ut och protestera för klimatet och så. Så att man är ju beredd att göra det och man har ju tusentals ungdomar. Men många av dem är inte partipolitiskt aktiva. Men det är också då att vuxenvärlden också måste se att både att sättet vi engagerar oss på annorlunda nu för tiden. Mycket genom sociala medier, mycket genom sakfrågor istället för breda ideologiska rörelser. Men också de frågorna vi väljer att engagera oss i. Jag vet väldigt många, både inom CUF men också andra rörelser som engagerar sig på grund av narkotikapolitiken i Sverige till exempel. Men då, när vi börjar prata narkotikapolitik, någonting som är väldigt viktigt för oss. Vi kanske har vänner som drabbas väldigt hårt eller vi har haft väldigt tuffa beslut framför oss på grund av den narkotikapolitik vi har i Sverige, så får vi sån otroligt motstånd just på grund av de frågorna vi väljer att engagera oss i, att vi är för unga, vi fattar ingenting. Och sen också finns det den här förväntan om att bara för att man är med ett ungdomsförbund så ska man kunna hela partiets partiprogram från vuxenvärlden. Och jag har ju lärt mig otroligt mycket de åren jag har varit engagerad och så. Men jag kommer inte kunna allting och jag kommer inte kunna stå till svars för allting som ett parti gör. Så att det blir så att man måste möta unga i sitt politiska engagemang istället för att straffa på ett sätt som det blir ofta.
Ja, nej, men och jag har funderat mycket på det som du var inne på här med sakfrågorna, att det kanske är en fråga man brinner för som ung, men man kan inte skriva under på ett helt partis program till exempel. Vad tänker ni om det eller så? Det måste ju vara en utmaning för partierna idag att locka när det kanske är en fråga man brinner för och man inte känner att man vill bli placerad i ett fack som några unga har vittnat om, eller att man inte ställer upp på hela programmet som sagt. Vad tänker ni om det? Mm. Nej, men där är det väl bra om man kan, får man möjlighet att möta oss så kan man se att det gör inte vi heller. och så, man sänker nog trösklarna till politiken genom att inte bara sitta och prata om politik utan att bara få träffa en politiker. Det här inslaget om att man fick en större liksom förståelse för politiken genom att träffa kommunfullmäktige, det tyckte jag var jätteroligt att höra, och jag tänker att det är kanske många gånger man liksom oroar sig att motsatsen händer, att kommer man in på kommunfullmäktige då ser man hur förbaskat tråkigt det är med politik. Men då kanske liksom vi är ett bra komplement. För vissa kommer ju hitta ett engagemang för att man, ja, man pratar om någon lokal parkeringsfråga som man tycker att ja, men det här är inte bra. Eller så är det genom att möta oss. Och då är det så, då tror jag verkligen att A och O är liksom kunna komma in på skolor. Jag är väldigt glad över att vi har både en skolminister och en utbildningsminister som själva har varit med i mitt ungdomsförbund en gång för massa år och år sedan. Och de vet ju själva då att det är viktigt att man får den här mötesplatsen. Sen som lärare, jag är lärarstudent också. Jag oroar mig för att så, ja, men ska jag verkligen kunna representera 8 partier på ett bra sätt, och är det så här man får politik att bli roligt i skolan, dessutom ytterligare en arbetsuppgift på redan överbelastade lärare, då tycker jag att det är en mycket bättre deal att lärarna får säga, kan inte ni från ungdomsförbunden komma till skolan istället och prata om er egen ideologi, så ska inte jag behöva återspegla 8 olika partiprogram, utan så får det komma en expert på att sälja in liksom ett partiprogram per ung person. Och det tror jag skulle vara liksom det är en bra deal både för skolan och för oss och för alla unga människor som har potential att engagera sig. Bra idé. Douglas? Ja, men jag måste säga att jag har jobbat några år som lärare, jag har många släkter som är lärare, mamma som är tidigare rektor och så vidare. Och av det jag har sett i Skolsverige och så vidare, så måste jag säga att jag är extremt besviken på många skolor, framförallt många rektorer, att de inte ser och tar det demokratiska ansvar som de faktiskt borde ha i att låta ungdomsförbundet komma in. Alltså vår demokrati och deras funktion kan inte vara att de ska skydda barnen från att bli utmanade i sina idéer och tankar. Det måste vara att man ska bli utmanad och sådär. För det kan inte vara så att skolans uppgift är att cementera ner till att ja, men det är ett visst antal saker man ska tycka och sen så ska det inte utmanas. Så det får inte vara så att det på vissa frågor blir liksom att skolorna stoppar att eleverna ska få höra åsikter. För det måste ner i låga åldrar att man utmanas för det. För annars så möter de sen, vuxenvärlden och när de gått ut skolan och det blir en chock. Mm. Absolut. Ava? Men jag håller med. Jag tänker också att, eller på frågan om att identifiera sig helt med ett parti. Liksom. Mm. Jag tänker att det också präglas av att vi ofta med unga, eller mot unga kanske snarare, pratar om politik som ett ämne. Ja. Istället för en samling av ämnen, en samling av frågor. Eller så, politik är med risk för att låta halvtöntig, mer utav en konversation än ett ämne. Liksom. Och jag tycker att det är viktigt att vi också ser det på det sättet och pratar om det på det sättet. Och nu glider vi väldigt mycket in på skolan, och det är väl också att vi alla är jävligt frustrerade över att vi inte kommer in på skolan när det inte är valår. Och mycket på grund av det som Douglas pratar om, att det är ett massivt demokratiproblem. Att vi liksom inte får möta ungdomar. Liksom. Och jag menar oss alla. Liksom så. Oavsett vad vi tycker om varandra som politik, så tycker vi alla att det är viktigt att alla får komma in eller får chansen att komma in. Liksom. Och det är inte något som liksom kan förbises. För det man gör är att man stänger ut unga från alla demokratiska konversationer, när man inte ger dem möjligheten att så höra åsikter och själva bilda sig en bild av dem. Liksom, det är vad den konversationen är. Det handlar egentligen mindre om att vi ska övertyga, och mycket mer om att unga själva har kapaciteten att fundera över de här sakerna på ett sätt som lärare och rektorer ofta inte verkar tro. Liksom så. Mm. Sen så är det klart att vi vill vara medlemmar. Men det handlar lika mycket om att man faktiskt ska få lov att välja vart man vill gå med. Liksom så. Men sen så ska man också säga att det måste kompletteras med liksom så, ett civilsamhällesengagemang i övrigt. Att om man inte har tiden att så, vara med i sitt lokala fotbollsförening kanske. Eller så, man får information om facket på yrkesutbildningen. Liksom. Då kommer det också vara svårare att ha den politiska diskussionen med ungdomar. De måste kompletteras med varandra, och vi måste stärka samhällsengagemanget på andra sätt också. Det tror jag kommer gynna
ungdomspolitiken. Och vi kommer tillbaka till det, vilka andra arenor utöver skolan. Men jag tänker att jag ska släppa in dig också, Elsie, i den här frågan då. Nej, men jag vill också bara påminna att vi har skolplikt upp till att vi är 15-16 år gamla. Vilket betyder att vi som samhälle gemensamt har bestämt att när man är 15-16 år gammal så har man fått tillräckligt med skolgång för att vara en fullvärdig medborgare. Och då att säga att nej, men vi kan inte tillåta ungdomsorganisationer in på gymnasieskolor där är att underkänna vårt skolväsende. Och det, alltså, så kan vi ju inte ha det. Så att vi måste lita på att unga kan ta sig åt politiken. Och som någon som har stått i en massa valstugor nu under både nuvarande valet och tidigare val så kan jag lova att vi får mycket mer intelligenta frågor från högskola- och gymnasieelever än vad man får från en väljare på ett torg. Så att det är otroligt viktigt det här med att få använda skolan som ett demokratiskt forum. Också för att se till att det kommer finnas någon som kan ta den där skoldebatten, som kan ta det där bokbordet om 4 år. För det är en cykel. Och just på så sätt så har man ett ansvar, inte bara att släppa in och få ge det här forumet ungdomars rätt att engagera sig, sin föreningsrätt, grundlagstadgade rätt, men också för lärare i framtiden att vi ska kunna komma in och avlasta på så sätt. Tack. Rebecca och sen Douglas. Men ett sätt som vi jobbar på också aktivt i organisationen med detta är att vi använder oss av en metod som kallas för community organizing, som låter väldigt fancy men som egentligen betyder att varje gång vi får en ny medlem, varje gång vi har ett medlemsmöte så frågar vi dem: vad tycker ni? Vad gör er arga? Vad brinner ni för? Vad vill ni förändra i ert lokalsamhälle? Och sen organiserar vi verksamheten utifrån det och jobbar väldigt mycket med lokala kampanjer där vi haft medlemmar som till exempel har varit sura på att den vegetariska maten har varit för kass på deras skola. Då har de gjort en enkätundersökning på skolorna, hyrt in en vegetarisk kock liksom och arbetat på det sättet. Eller när man har velat engagera sig för gratis mensskydd på skolan och rektorn inte har velat lösa det, då har man satt ut liksom egna skålar med tamponger till exempel. Så att verkligen också börja där engagemanget faktiskt finns och inte pracka på kampanjer som vi har hittat på liksom i Göteborg eller Stockholm eller var man nu bor, utan att faktiskt också ge unga en möjlighet att göra det som de har lust att göra, att se till att ungdomsförbundet blir en arena för det som redan finns där ute. Att bygga på det engagemang som finns. Ja, för jag tror att det finns. Jag tror att vi pratar om varandra lite. Att problemet är att vi inte får in folk i partipolitiken. Och det är ett stort problem, för det är genom partipolitiken vi faktiskt kan förändra Sverige genom lagstiftning och parlamentarism. Men intresset för politik, det är ju fortsatt uppenbart högt. Absolut. Men man är kanske inte medveten om att det är politik. Man är exakt, och det är det som är problemet. Ja, precis. Avslutningsvis på den här frågan, Douglas. Ja, men jag vill kort koppla första då det här problemet som tar sig uttryck i att vi inte får komma in på skolorna. Det ser, skulle jag säga, man ser också bredare och klingar in i den mycket större farliga utvecklingen med demokratin. Att, men, vi har fått rapporter under några år nu att lärare inte vågar prata rakt ut om antisemitism, om förintelsen, att det är svårt att undervisa om den och så vidare. Och allt det här klingar ju ändå att man är rädd för vad eleverna tycker och vad de har lärt sig och så vidare och vågar inte utmana det. Och att jag tycker att återigen då till lärarna, att lärarna och rektorerna, att de underskattar sina elever. Vi från Moderata ungdomsförbundet, och det är många av er också tror jag, att när vi inte får komma in på skolan, då har vi kört men vi måste liksom bedriva vår verksamhet. Då ställer vi oss utanför. Ifall det regnar, då ställer vi oss utanför skolan. Och så, ibland kör de bort oss och då ställer vi oss på nästa mark som de inte äger. Så står vi där och så får eleverna komma ut på sin rast. Och det väller ibland ut folk. Mm. Alltså det väller ut elever som vill prata politik, som vill höra, som vill bli medlemmar. Och det, ja. Ja, det visar ju på någonting. Ja, nej, men precis, ja, det visar ju på någonting. Och där hoppas vi att det finns representanter som lyssnar idag som har möjlighet att påverka just den här frågan som ni alla varit inne på, att släppa in er i skolan igen. Och det trodde jag hade förändrats något, men det kanske jag har fel. Det blir värre. Vi har också fått kommentarer, vet jag, i chatten just från någon lärare som skriver just att det handlar inte om okunskap från lärare, utan det handlar om rädslan att bli uthängd själv, att ta ställning och så vidare. Så att det finns ju många baksidor också tyvärr med detta som vi behöver
behöver jobba vidare med. Vi har pratat jättemycket idag i hela den här sändningen om skolans roll, och den är ju såklart jätteviktig, men jag tänker att utöver skolan så finns det ju också andra arenor som är viktiga för engagemang. Och det var ju du också inne lite på, Ava, men vad tänker ni andra, hur ska vi lyfta upp dem tydligare? Så att inte bara, vi kan nog inte lösa allting kanske med skolan heller. Många som vill in i skolan och påverka på olika sätt. Ja. Jag tror det handlar om hur vi bemöter ungdomar i allmänhet. Om jag sitter vid en släktmiddag så kommer jag ihåg att jag tyckte det var skitjobbigt när januariavtalet kom. För då vid varje familjemiddag, vid varje gång man träffade vuxna, så sågs man som en representant för partiet och man skulle stå till svars för ett januariavtal som jag varken var med och förhandlade eller tyckte särskilt mycket om vid den punkten. Så att jag tror att vi måste också tänka på hur vi bemöter ungdomar som redan är politiskt aktiva och ungdomar som är på väg in i ett politiskt engagemang. Om man har någon som brinner jättemycket för att stallet ska vara kvar, skitbra. Pekar de i riktningen av ett ungdomsförbund och bara, här har du en arena där du kan testa dina idéer. Har du kollat på vilken ideologi är du? Lutar du mot att vara mer liberal eller konservativ? Hur hänger alla de här idéerna man har ihop? Men just det här att hålla ungdomar till svars för ett helt parti eller en rörelse, det måste man börja tänka på om det verkligen är ett effektivt sätt att förvalta engagemang och prata om att ställa mer frågor och hjälpa de ungdomarna man har runt omkring sig, om det är sina barn, om det är syskon, om det är vänner och så, att ställa de här frågorna och väcka det där engagemanget. Men sen också rollen som obundna organisationer har är otroligt viktig. Och det finns en intresseorganisation för allt i det här landet. Det är det fina med det svenska liksom, föreningssamhället. Det är just det här att svensk ungdom, astronomisk ungdom. Det finns en organisation för allt. Och att då kanalisera kanske sin ungdomars specialintressen in i just de här organisationerna och få träffa andra som tänker likadant och bara få möta mötesteknik. Hur funkar ett årsmöte? Det behöver inte vara politiskt. Super viktigt. Absolut, att man får lära sig vanlig föreningsteknik egentligen. Mm. Absolut, jätteviktigt. Ava? Ja, men jag tänker att den här frågan också blir svår för att det finns liksom kanske färre naturliga arenor där ungdomar rör sig rent föreningsmässigt än kanske vad det har funnits tidigare. Liksom. Men jag tänker att så saker som typ fritidsgårdar kan bli superviktigt. Alltså alla rum där unga får lov att vara unga, där det finns eller inte finns, helt ärligt, vuxna, men där man får lov att diskutera, det är liksom de arenor vi måste komma åt. Och jag tänker att det handlar dels om liksom fritidsgården, det handlar om, säg, ditt fotbollslag, liksom, det handlar om din ridklubb, det handlar om kulturskolan, liksom, det handlar om alla de där arenor där ungdomar rör sig på sin fritid, framförallt de arenor där man rör sig frivilligt, liksom, för att man rör sig inte frivilligt på skolan upp till 15-16 års ålder, liksom, och kanske inte efter det heller, liksom. men att de arenor där man faktiskt befinner sig frivilligt, liksom, alltså få lov att ha politiska diskussioner där. Framförallt för att det visar också att politik inte är bara någonting man pushar på, utan att politik finns i ens vardag. Och jag tror att när skolan delar ut ämnen så är det klart att man pratar om dem, men när man tillåter politik vara någonting som kommer upp naturligt i ens vardag, då kanske stänger ens fritidsgård om man vill kämpa mot det. Eller de så river upp konstgräsplanen ditt fotbollslag använder, vad vet jag. Liksom. Att visa att alla de sakerna är också politik och att låta folk vara arga över dem och förstå att de går att påverka genom politiken. Mm. Inte bara genom parlamentarism, inte bara genom att gå och rösta en gång vart fjärde år, utan också genom liksom engagemang och organisering. Det tror jag är någonting man inte ska underskatta. Nej. För att så, ingenting händer utan folkrörelser, och folkrörelser finns inte utan folk. Liksom. Mm. Tack. Och då handlar det ju också om att faktiskt ge civilsamhället den finansiering som de behöver för att kunna bedriva verksamhet. För där ser vi ett problem med att även när civilsamhället växer så växer inte bidragen i takt med det, och när inflationen ökar så ökar inte bidragen heller i takt med det. Vilket ju gör det väldigt svårt då att överhuvudtaget ha en verksamhet. Men sen tycker jag också att det mycket handlar om att man pratar också väldigt ofta liksom, med politik riktat till unga om att det är en framtid. Tänk på framtiden. Alltså, nej, det är inte våran framtid, det är våran nutid. Alltså, vi som sitter här, vi är ju liksom över 20, men man pratar fortfarande om oss som att ja, men det kommer påverka er sen. Jag tycker att vi måste sluta med det också. Vi är här och nu. Ja, precis. Och jag tycker också att det är väldigt symptomatiskt när typ
nu lägger inte jag för mycket vikt i sådana här listor, men man har gjort så här makthavarlistor över unga makthavare där man haft med liksom ministrar som är 35 bast. Att vi måste också sänka gränsen för vad som är en ungdom. Mm. Och inte tro att en 16-åring och en 36-åring är i samma grupp, utan faktiskt också rikta det mot dem som är även minderåriga. Och där tycker vi till exempel att vi borde sänka rösträttsåldern till 16 för att faktiskt också tvinga samhället att involvera fler i demokratin. Som ju är en annan väldigt spännande fråga som vi faktiskt inte ska debattera här idag, men ändå intressant och någonting som kastar in den bara. MUCF står bakom. Erik, du får sista ordet i den här frågan. Ja, men och så sen så måste man ju liksom åtminstone nämna jätten sociala medier. Liksom, att det är ju, jag tycker att ibland ser man vissa tendenser eller vissa argumenterare som säger att ungdomar de gör ingenting, de lägger upp en Ukraina-flagga på Instagram och så sen så tror man att man har stått upp för någonting viktigt. Jag skulle säga att det är exakt tvärtom, och jag har varit inne på det lite förut, men jag tänker att jag säger det igen, alltså det är ändå en inkörsport. Alltså en politisk tanke leder förhoppningsvis till många, många fler framöver, och då är det ju vi som ska komma in där och ge en kontext till människor som har ett engagemang, unga människor som har ett engagemang. Men det finns ju en otrolig liksom förmåga och kraft i att vi kan kommunicera med varandra så tillgängligt som vi kan idag. Och det är ju liksom framförallt ett kall på oss att vara bättre och kunna möta ungdomar på de här oändligt stora arenorna som ändå finns. Men det är bra att man postar en Ukraina-flagga på Instagram. Det är ett sätt att göra något bra. Ja. Och här tror jag vi behöver bli bättre på att möta unga just på deras arenor för att också få fler att känna att det spelar roll. Och det faktiskt blir den sista frågan till er alla som ni ska få svara på. Just den kritiken som vi ofta får när vi frågar unga varför de inte är aktiva. Nej, men det spelar ingen roll vad jag säger, för det är ingen som lyssnar ändå. Mm. Hur kan ni som är politiker bevisa att ni lyssnar visst på vad unga säger? Och jag tänker att ni ska få svara i turordning på den frågan. Så vi börjar med dig igen, Douglas. Nej, men det är väl en tvåvägs liksom en ömsesidig sak i form av att de vuxenvärlden får inte underskatta liksom vad ungdomen vill och vad att ungdomen förstår liksom vad som, eller att ungdomen har saker som de upplever, men här behöver det bli förändring. Sen behöver ungdomar, alltså en av de viktigaste sakerna med ett ungdomsförbund är att man blir skolad i att förstå liksom hur det fungerar och hur ramverket är. Om man skriker på en förändring som inte är egentligen alls aktuell. Alltså, så här, politiken är i mångt och mycket sen en statlig offentlig utredning som ska landa med hur det ska ligga till. Och du kan inte förändra ett land utan att förstå i en ganska hög mån att det är så. Vill du ha förändring så måste det också vara på allvar. Och den inskolningen sker i ungdomsförbund, det sker i organisationer. Det här som vi pratade om, liksom förenings... Så här, vill man ha jättesnabb förändring och så vidare, ja, då finns det andra arenor att engagera sig i. Det märker vi mycket i vårt ungdomsförbund. Ja, men de som tycker att det går för segt, demokratins maskineri, ja, de går ofta till näringslivet. Där går det lite snabbare, det finns inte samma regelverk och så vidare. Men... Så det är lite ömsesidigt. Man behöver inte underskatta de unga, men de unga behöver också man behöver också skolas in i att förstå hur förändring faktiskt sker i demokrati. Mm. Jag kanske bara hoppa på direkt. Som jag vet redan sen. Ja, det är kul att vi också tycker lite olika. Jag tänkte precis säga att man måste förstå att politik är mer än en statlig offentlig utredning. Typ. Men det där skiljer vi oss ideologiskt också. Liksom. Jag tänker så. Det bästa sättet att visa att man lyssnar är väl att faktiskt göra det folk ber om. Eller så be någon om en handling, ja, men se om du kan genomföra det. Liksom så. Men jag tycker att det handlar om egentligen mer än oss som ungdomsförbund. Vi som ungdomsförbund lyssnar ju. Liksom det är därför vi finns, det är därför vi har gått med. Jag gick med för att jag blev lyssnad på. Liksom. Jag tycker att det här handlar om mer än oss. Liksom så. Men jag tänker också att alltså på något sätt så behöver man också se att ungdomar behöver vara med i konversationen. Alltså som någonting mer än representanter. Alltså man kan ha ungdomsrepresentanter i varenda jävla råd eller varenda jävla styrelse. Förlåt att jag svär nu. Men alltså så, det gör mig så jävla arg i det här. Så. Man kan ha ungdomsrepresentanter i varenda jävla sammanhang. Det spelar ingen roll om de bara är representanter. Om vi alltid är representanter och aldrig en del av konversationen, då betyder det att ingen lyssnar på oss om vi inte tvingar dem. Det är vad det säger. Liksom så. Så se till att ungdomar faktiskt har en plats vid bordet och inte bara en pappersplats. Liksom. Alltså så... Att fungera in om ni måste, men framförallt se till att ni faktiskt bjuder in och har ungdomar i de sammanhang där ni vill ha ungdomars röster. Annars är vi inte en del av det offentliga samtalet, liksom, eller en del av det politiska samtalet. Då är vi bara pappersbitar som man kan använda för att säga att man ser bra ut sen. Liksom. Så. Och det tror jag är viktigare än vad man kan tänka sig.
faktiskt. Jag tycker att det är väldigt symptomatiskt att vi som jobbar med det här på heltid och tar debatter framför tusentals människor varje vecka, alltså, fortfarande pratas om som framtidens makthavare. Att det ses inte som makt att vi får de här forumen som vi har. Och nu handlar det inte om att jag vill att folk ska tro att jag är jätteliksom maktinnehavande, men jag tycker ändå att det är intressant och det skildrar någon form av synsätt som man har på unga och när unga höjer sina röster. Och jag tror väldigt mycket återigen att det här är inte unikt för ungdomen, att man känner att man inte blir lyssnad på. Utan jag tror att de allra flesta människor i Sverige upplever att man inte har en chans att påverka det överhuvudtaget. Och att man i väldigt hög grad också ärver den åsikten från sina föräldrar. Att man får höra från väldigt tidig ålder att det spelar ändå ingen roll, du kan inte göra någonting, vi är så små här. Så att jag tror att det handlar om att inte bara, för jag tycker ändå att vi ungdomsbund är de bästa på just medlemsrekrytering. Sen kan vi bli ännu bättre. Men jag tror att det handlar om att man i hela samhället måste se till att börja politisera frågor som är politiska. Och att även partierna måste börja se till att värva in människor så att partierna blir folkrörelser ibland, alltså igen. Sen vill det en väldigt liksom, visionär vision att det ska lyckas hamna där. Men på något sätt måste vi faktiskt se till att vi inte har ett samhälle där folk känner sig helt apatiska. Tack. På ett sätt så liksom vill jag ändå att folk ska förstå att partier är inte liksom någon institution som bara existerar, utan det är en grupp med människor som tycker ungefär likadant och som kommer tillsammans och vill förändra världen. Och det låter väldigt liksom visionärt och liksom fint att liksom man vill liksom förändra världen, man ska rädda jorden och fred och allt möjligt. Men i själva verket så är det ju liksom de här tankarna som ändå kommer in och människor som bär på det här, som bär på det här framtidshoppet, som är de som pushar vårt samhälle framåt. Och då måste man inse också att man alla har en roll i det. Liksom, man pratar om att röstar man inte så får man inte klaga. Men jag kan också pusha det lite längre. Du får inte klaga på partier om du inte är engagerat i att om du inte redan är och pushar och om du inte redan är som vuxen då också en vad heter det på svenska? Role model. Om man inte är förebild och engagerar sig också. Så att det blir knepigt sådär. Men i själva verket så är det också att jag är 22 år gammal. Jag har ganska så lång tid kvar av min politiska karriär förhoppningsvis. Och har mycket tid kvar som jag vill lägga på de frågorna som jag engagerar mig i. Men redan vid min ålder och så har jag fått de otroliga möjligheterna som jag inte ens kunde drömma om när jag gick med. Ibland så har jag de här tankarna om att man befinner sig på en väldigt surrealistisk situation. Man är uppe på ett årsmöte uppe i Riksgränsen ute och räddar CUF-medlemmar på ett fjäll i en snöstorm. Och så tänker man, hur hamnade jag här? Men i själva verket så är det att man gick med i ett politiskt ungdomsförbund. Så att politiskt ungdomsförbund är inte bara för att rädda medlemmar på ett fjäll och vara med och ha den här gemenskapen och göra de här fantastiska grejerna. men det är också politiken kan vara en bisak till den här gemenskapen man har, men det viktiga är att man går med och man gör någonting utav det. Så att även om man är vuxen, var en bra förebild, gå med i ett parti du är med. För det, som sagt, man ärver det också. Yes, det var en lång historia. Erik? Ja, men jag tror att många ungdomar oroar sig väl för att politiken är, eller har uppfattningen, nidbilden kanske, att politiken är mycket snack och lite verkstad. Och problemet är ju att man måste snacka väldigt länge innan det blir verkstad, eller i alla fall innan man kommer i mål med politiken. Det är liksom ett maratonlopp hela tiden. Och det får man ju alltid höra när man träffar de här veteranerna i sina respektive partier. Barbro Westerholm exempelvis för vår del i Liberala ungdomsförbundet, hon kommer ju och säger det. Politik är ett maratonlopp, man måste hålla ut. Jag tycker att vi som ungdomsförbund ska bli bättre på att lyfta på att, ja, men exempelvis för egen del, det var Liberala ungdomsförbundet som först la förslag om att vi skulle ha hämndporrsförbud i Sverige, och så sen så blev det en utredning och jämställdhetsministern tittade på det, och så år in och år ut efter utredningar, och så sen till slut landar i lagförslag, nu är det olagligt med hämndporr i Sverige. Och det är ju någonting som jag ser till att prata om med alla människor som jag träffar på bokbordet, så nästa grej
som faktiskt går från att jag, någon tjomme som är inadjungerad i partistyrelsen, börjar snacka om det för att Luffa hittat på det. Så småningom kan det faktiskt bli på riktigt, och då har man ju gjort någonting som har ett verkligen genuint värde. Och man får ju påminna om att politiken, ja, ibland är det lite längre ledtider än vad man hoppas på, men till slut kan man få något bra gjort. Goda exempel alltså. Mm. Och så är det faktiskt. Tack så hemskt mycket till er alla. Väldigt, väldigt, väldigt många kloka tankar och ord som jag hoppas att vi alla tar med oss. Och nu ska vi till ett annat väldigt gott exempel. Vi ska tillbaka till Mörbylånga nämligen och lyssna till hur det gick till när de skapade ett ungdomsforum som just blev en arena för unga och politiker att mötas i. Vi startade ett ungdomsforum som i skrivande stund eller talande stund har 20 medlemmar som träffas minst 3 gånger om året, har vi sagt. Det är inrättat under kultur- och tillväxtnämnden då i vår kommun. Men vi har hittills träffats 4 gånger för att det har varit sånt tryck. Vad händer då på ett sånt möte? Vi har haft en handfull politiker och då ett 10-15-tal ungdomar som har diskuterat aktuella frågor, och då har det varit ungdomarna som har styrt agendan. Men är det här på riktigt? Alltså, det här som unga tycker och som kommer till politiken, händer det någonting sen? Ja, och där har ju varit fokuset att från ungdomarnas håll framför allt att vi vill inte bara göra en enkät, vi vill inte bara tycka till för syns skull, utan det ska vara valuta för pengarna. Så vi tog med ungdomarna till vårt kommunfullmäktige där ungdomarna fick då ställa sina frågor direkt till politikerna och faktiskt satte det kravet att vi vill ha återkoppling. Så ungdomsforumet arbetar så att det som sker på möte nummer 1 ska återkopplas på möte nummer 2. Och då får man det även muntligt, men man får också det skriftligt då via mail. Det är kanske en fråga som jag egentligen skulle ställa till en politiker med Mörbylånga. Men vad har de ut av det? Vad tycker de? Jo, men det har varit positivt skulle jag säga. Även förväntan. Jag skulle säga att både ungdomarna och politikerna fick mycket vind under vingarna efter kommunfullmäktigemötet. Och även ungdomsforumet pratar de ju om nästan på alla kommunfullmäktige sammanträden, att man tar det som ett exempel på ungdomsdialog. Så att, det här är ändå ett nytt arbete, men det känns ändå positivt från politikernas håll och att man verkligen har anammat det, för man tycker att det är viktigt. För att det är ju ungdomarna som ska ta över. Vi har politiker som pensionärsålder är ju medelåldern för kommunfullmäktige är ju runt 65. Så att vi behöver föryngra, och då behöver vi få skapa ett intresse, och det gör man ju genom att ta ungdomar på allvar. Ja, då ska vi avrunda här ifrån Stockholm med några kommentarer ifrån vår generaldirektör Lena igen. Och vi har ju pratat väldigt mycket idag om skolan och deras roll. Och hur kan vi på MUCF stärka skolans demokratiuppdrag? Jag tror att vi tillsammans med andra myndigheter som Skolverket och så måste verkligen stötta rektorer och lärare i att vara duktiga på att ta det här demokratiska samtalet. Och vi har ju som myndighet en handledning som man kan använda sig av för att just få ett bra samtal i skolan. Sen tror jag att vi också måste verkligen trycka på för att släppa in partierna och ungdomsförbunden i skolan. För det är ju i det mötet där ungdomsförbunden och där partierna kan ställa frågan och diskutera politik med unga i skolan. Det är ju där man också kan rekrytera nya medlemmar och få unga att bli riktigt engagerade i den politiska debatten. Absolut. Och sen är det ju viktigt att komma ihåg att skolan inte är den enda arenan som är viktig för demokratins utveckling och ungas politiska engagemang. Vilka andra arenor skulle du säga är mest viktiga? Det finns många andra viktiga arenor, men jag vill ju också säga så här att det är ju skolan där alla unga finns. Och kommer man från en familj eller ett hem eller i en kompiskrets där politiken inte diskuteras och man inte har ett så stort intresse, då är skolan viktig. Men det är naturligtvis också civilsamhället är en viktig del. Vi vet att unga som är engagerade i civilsamhället också i större utsträckning får ett brett samhällsengagemang och också blir partipolitiskt intresserade. Så att civilsamhället är en del. Men sen tror jag också att vi måste få ett annat samhällsdebattsklimat. Alltså jag är väldigt oroad för det
hot och hat som finns både mot politiskt engagerade men också mot ungdomar. Och vi ser ju att det här är ett växande problem, och det var ju också uppe här bland representanterna från ungdomsförbunden. Hot och hat är aldrig acceptabelt när människor uttrycker sina åsikter, och det är ännu värre tycker jag när det är vuxna som ger sig på och har elaka och dumma kommentarer om unga som engagerar sig. Vill vi ha engagerade människor så måste vi få ett annat samtalsklimat i politiken. Det gäller både för vuxna men i synnerhet för unga, för vi vill ha ett klimat som verkligen gynnar och skapar engagemang bland unga, och då får hotet och hatet stå tillbaka. Det är väldigt viktigt tror jag. Absolut. Ja, vi hoppas att ni har fått med er några goda tankar och idéer och tips på hur vi ska göra för att engagera fler unga nu och framåt. Och jag lämnar över för sista gången idag till Louise och Oskar i Växjö som ska avsluta dagen. Tack för oss från Stockholm. Tack Silla och Lena i Stockholm. Och tack också till alla er som har tittat på sändningen idag. Nu vill vi gärna att ni går in i appen och fyller i utvärderingen för den här dagen. Och den ligger under programpunkten Vad tycker du? Vill ni fortsätta jobba vidare med ungas delaktighet så hittar ni också alla länkar i appen. Och där finns också mer information till varje programpunkt. Ni kan fortsätta diskutera i aktivitetsflödet, för det kommer ligga kvar i en månad framöver. Och där kommer vi också svara på frågor som har kommit in. Ni kan också titta på sändningen i efterhand på YouTube. Nu så börjar ju den här dagen närma sig sitt slut, men vi har en dag imorgon också, och då är vi på plats i posthuset i Stockholm, och den dagen den ska ju ledas av dig Oskar och vår kollega Linus. Stämmer bra. Det kommer skilja sig på lite olika sätt. Dels så kommer det vara så att det är en hel dag i posthuset i Stockholm, och det kommer börja redan klockan 9. Hålla på ända fram till klockan 15. Och precis som du sa, Linus kommer leda det tillsammans med mig. Jag kommer vara där på eftermiddagen och Linus hela dagen. Och vi kommer även ha publik på plats utöver då den digitala sändningen. Och är det då så, återigen, att ni kommer på att ni har glömt anmäla er till morgondagen, gå in och gör det på mc.se, den är fortfarande öppen. Och de teman som vi kommer diskutera då, under förmiddagen så kommer vi prata om unga i ekonomisk knipa, och under eftermiddagen kommer vi prata om Europaåret för unga. Så missa inte det och häng med även imorgon, och tack så hemskt mycket för att ni tittat idag. Hej då! Hej då!